Så då är vi igång. Se det. Det, ja det kan man säga. Du, eh, ja, man kan ju vara lite fånig och ställa retoriska frågan. Händer det något? Ja. Knappt. Ja knappt ja. Not, ja. Jag ja, får titta noga på att se vad det är som händer nu. Ja, <här> Och Ja jag vet inte, kan det vara ett folkbildningsprojekt? Ja det ser faktiskt ut så. Ja. Och, hur, har det varit planerat länge det här? Tror jag. Ja det verkar ju ha varit planerat väldigt, väldigt länge. Och får vi och, och, hoppas. Och så, och, ja. ja det alltså det börjar verkligen... Jag kan väl säga alltså, först och främst så här, e efter den här intervjun nu då som vi kommer att prata en del om. Ja. Så blir jag inte mindre övertygad om att buschtiden är en tid. Mm, det tror jag också. Mm. En sorts bryttid, men jag tror det har varit flera. Var murfallet. murfallet var ju också en bryttid. Absolut. Mm. Sen har... frågan är om inte te telekomväxlarna eller telekomtransmissionen var en brytpunkt också. Jag undrar om det är under börs som de får koppel på vallen, via och genom. Ja, ja. vi får Jag se om kopplet har suttit en bra stund. Då. Ja då, ja. det är faktiskt ganska länge sedan som han var <laughs> <laughs> så, det... <laughs> så är det ju. Ja, ja. ja helt klart. Ja. Och, och det här med att springa och, och nacka folk och skjuta på Gitmo och sådär. Vad händer egentligen med de som underliggande positionerna i systemet om man börjar med att nacka den högst upp? Kommer man få fast dem då? Troligtvis. Det... Kom, kommer de att förstå vad som är på gång och göra motåtgärder? Så kan man, väl säga. Så kan man säga. Eller kommer de bara sitta stilla och vänta på att bli nackade de också ja. Ja, visst. ja. Det verkar ju osidvanligt otaktiskt att göra på det viset. Det gör, det, det, gör mm. det. Till och med på en fredag. Ja till och med på en fredag som är den nionde till sitt datum den andra månaden på året som är februari och året som är 2024. Och då är det faktiskt dags för ett fredagsmys. Och nu myser vi så det går härliga till alltså. Nu är det mysigt faktiskt. Nu är ja. det mysigt, ja. Och det är faktiskt. inte mindre mysigt att tacka er allihop att nu blir det åka av. <laughs> ja, jag tror, jag tror att de flesta som följer den här kanalen märker det alltså. Mm. Och kan konstatera den är en... det. Ja. Den inte intervjun är en vattendelare. Det är, det snack. är, snack. Snack om det är en tempoökning som du. Nej, ja, Det blir liksom annorlunda, en förskjutning av allting. Mm, o oh ja. Oh. Oh ja. Alltid... Tänk vad uppmärksamheten ja. fick innan den publicerades. Bara 100 miljoner lite drygt eller vad det nu var för någonting. Eller är för någonting, jag vet inte. De där siffrorna är ju lite historiska. Något. Ja. Hela den intervjun är historisk. Och det är ett privilegium att få uppleva den live. Alltså. Ja, alltså det måste jag säga. Så jag tyckte det var... Ja, det gjorde jag också. Det var helt fantastiskt alltså. Live och live som mm. den första sändningen. Just det. Ja, det största av tack i alla fall för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni, jag ska tacka också för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer telegramtjänsten. Det här är ju en mycket särigen situation i förhållande till vad människan har varit inblandad i för någonting jämfört med tidigare. Alltså det här är det är stort alltså. Blir inte större faktiskt. Nej, det inkluderar nej. hela planeten. Ja. Mm. Precis som Ericsson ungefär. Ja men lite grann. Så kanske. Och eh, ja SVT en Fouad eh, Josef jag tycker jag pågår ett karaktärsmot på Biden. Ja. Ja det säger jag inte emot. Nej men det kan man väl säga men det kommer samtidigt också som den här vattendelen. Det gör ju det ja. Mm. Och jag menar jämför det intrycket som Putin gav nu inte minst då med det intryck som Biden. Biden kan fan inte säga tre ord i rad. Nej det är konstigt alltså. Och jag hörde inte Putin stamma en mm. enda gång. Nu pratar att jag ryska utan jag hörde ju bara översättaren om men det var väldigt flytande. Mm. Nej, jag vet inte. Det. det är väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Jag menar, det, vem kan föreställa sig att Josef Biden sitta i två timmar på en, en intervju på det sättet? <laughs> inte ens en svensk. Nej, det är ju det liksom. Nej, det är det kört. Ja, men alltså det är ju omöjligt att få det intrycket att det där skulle en svensk politiker och en svensk journalist kunna prestera kvalitetsmässigt ur ett upplysningsperspektiv. Alltså. Mm. Det, det finns ju inte på en karta. Liksom. Nej, nej, nej. Jo, kommer det, ingenting, inget namn poppar upp i huvudet på mig. Nej, men det är, ju så, mm. det är ju liksom, det, och När det ska vara riktigt smart och, och, och liksom snärtigt och vast Då är det Skavlan liksom. Mm. <laughs> ja. så är det. Och Mello. Mm. Jag menar är det inte dags att liksom fatta när det kan se ut sådär? Att det här äh, ja, själsliga lättvikteriet och eh, som eh, ja, omhuldas så varmt i det här landet kanske inte är någon jättestor fördel i alla lägen. Ja, så skulle det kunna vara, inte minst då när man tänker på Inledningssången som var i Mello i år. Så tror jag hörde, han, eller? Det är du den? Och... Nej. Det är, ja, jag var ju slut på bankreserver och allt möjligt. Men det är kul när det är kul. <laughs> jag vet inte allt. Jag, där får följa länkar Jag skickar den till dig. En, en, en Mellolåt mel mel alltså? Eller var... Nej, jag tror inte det var en Mello-låt. Det var nog öppningslåten. som annan som eller någonting. Jag kommer inte ihåg vad Inte syns att. Vad konstigt att det blev så just nu. Menar jag. Ja, det var, det var oerhört ja. slubbigt. Och den här rubriksättningen, karaktärsmörda. Mm. Eh, det vet jag inte om en bråkdel eller kanske en tusendels promille, eller en miljondel alltså. Men <clears throat> ja, av det som, som sägs om Biden är sant. Mycket karaktär då. Ja, det är väl det. Man. Mm, det, är väl det. Ja. Men som sagt, det är väldigt många som fortfarande inte förstår vem som är Donald Trumps bästa medarbetare och viktigaste medarbetare i det här folkbildningsprojektet. Ja, oh, trots att de bara, om man bara tänker lite, lite, lite grann så mm. förstår de att det finns ingen som har gjort Donald Trump mer populär, inte minst i Amerika, Nä. de senaste tre åren, mm. som Joseph Biden. Finns mm. Det finns ingen annan. Nej. Uh, uh, han är ju senil så det förstår han inte själv. Nej just det. det, ju det. man förstår ju hur det kunde bli så. Ja det kan det man förstå. Mm. Uh. Och, och, och det får man väl säga i det här läget att uh, ja, den insatsen är ju värd någonting också. Ja, ja. Mm. Inte ett ja, om den saken. Om det nu ens är Biden fortfarande? Ja, det vet ju inte vi. Och Tucker Karlsson publicerar en ny video på sin hemsida där han delar med sig av sina intryck av intervjun med Rysslands president och han anser att Vladimir Putin gav ett extremt detaljerat svar om förutsättningarna för krisen över Ukraina där. Och det, det, han gick ju det tillbaka det med. Med, med, med ända bak till Rurik och såna här grejer. och är rökstenar och fan ja, och i, i anslutning till det där. Alltså, det är mm. märkligt alltså. Det var ja. vad han började med Vladimir. Ja. Första frågan, det var Rurik, 800-talet, mm. Ruser. Mm. Mm. Roslagsbor mm. alltså. Mm. Det startade han. Mm. Då. Ja, Och då, jag kommer att tänka på det för han, han drog ju vidare. Tu Ryssland har, har ju då firat sitt tusenårsjubileum. Men Sverige, fan, vad vi firade nyss bara 500-årsjubileum. Så det kan vara... Eller hur liksom? Men vi har fortfarande den äldsta Riksbanken. Ja. Ja, ja, ja. Ryssarna Ryssland ja, fick ja, inte sin på ja. 1917. Nej, nej, nej. Mm. Men Putin såg inget om det. Det kommer Ja... Jag vet inte jag. Tacke som som i alla fall förvånade över den ryska presidentens uttalanden om hans beredskap för en fredlig lösning av den ukrainska krisen. Men han sa också att Putin skulle inte säga det om man inte trodde det. Nej. men det är ju det där alltså. Vad är det där för någonting egentligen? Vad är avnazifiering? Det gick han igenom också. Oh ja, ja. Och, och, mycket förtjänstfullt. Vi, vi kan liksom här i Sverige, ja vi kan nog bara konstatera det att det vår bild av vår egen svenska historia, den är lite tveksam helt enkelt. Och den kommer att behöva revideras precis som Douglas McGregor säger. Och Han pratar då bara om andra världskriget men vi kan för hans skull säga att han behöver inte skämmas för det. Utan nej, det nej, nej. det, det var, fanns lite att ta av innan. Ja, ja, ja. Och, och I anledning av det då och att Vladimir Putin tog upp det här på det sätt som han gjorde så börjar vi ta lite mera steg bakåt och har släppt ett nytt avsnitt på Free Peoples Movement idag. Alltså, om och det ta någon timing och sådär. Ja men typ sådär. Mm. Mm. Och, och där kommer det fram och det handlar lite om Nobel och det kommer vi neråt där 1900-talet och så vidare. Men det, vi får ju tugga oss bakåt och, och vi måste ner till de här ja, kongressen eller Vinkonferensen, 14 1415 mm. 1800 då och så vidare. Mm. Mm. Och vi, där är vi nere på i det här också. Och petar och drar nu här inför mm. till Högsta domstolen och så vidare och så vidare i det här. Mm. Och det, det gör de ju en bra insats tycker jag med stolarna nu med Markus och, och, och Olli. Ja. De kör sina historier. Ja. ja. De är inne och mm. pratar om de här sakerna. Det är ju brett. Då det är, men det där det är... Ja, det är lite sådär äh, opinionsbildningsklimatanpassat så kan man säga. Absolut. Ja. Absolut. Så, sen hade det naturligtvis varit en fördel om folk redan vetat det mesta om det där. Men, men nu det är det inte det är den det bästa det. tiden. Det finns mycket annat nu. Men. Ja. Fan, det där måste till ändå. Förståelse för Det måste, för. Till, ja. måste ja. finnas. Mm. Och den här diskussionen kring Ukraina, hur är den här situationen i Ukraina? Nu visar, det att, visar det sig att kolumbianer också slåss i Ukraina. De slåss inte för någon flagga eller någon heder eller någon trosmässig, de slåss för pengar alltså. Det är rena legoknektar. Ukrainas armé har tunnats ut och efter två års krig och, och de är villiga att ta emot beprövade Soldat från utlandet, rapporterar Press AP alltså, i en artikel om soldater från Colombia som slåss på Kievs sida av konflikten. Det erinras om att i början av konflikten bjöd Ukrainas president Zelenskyj in några utländska soldater att slåss på den sidan och colombianerna svarade också på det lilla erbjudandet. Det här är professionella legoknektar med stor erfarenhet av strid sedan de kommer från ett land där krig har förts i decennier med knarkkarteller och rebellgrupper. Ja, det är konstigt att man har Olof K. Va? Och, och mm. Han hade väl lite att göra med de där. Och sen, det var en massa såna här grejer. Va? Ja, och så fort vi kommer till Colombia så, mm, så man, ja. det är det sent 1800-tal för mm. mm. Ja, det är, det är mycket speciellt får man säga. Kan man. Mm. Och, och sen just, som ja, det stod där då att ja, de har haft krig länge och här i och år. Vi har några sådana områden här på planeten. Mm, konstigt. Undrar om mm. många sådana här legostrater kommer just från de ställena? Så skulle det kunna vara. Ja, det så ja, ja. Just. Visst, det kan ju rentav vara så att man har som en liten sådär Ungefär som de gjorde Arabiska vårens uppsamlings... Mm. Sådär alltså. Ja. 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 En, nästan som en oh, inkurbator. en inkurbator ja, precis. Ja, just för... ja och Björn av Klen i Dagens Nyheter. Vi skulle gå igenom svensk press hur de reagerar på det här idag och varför de reagerar de som de gör helt enkelt. Och är de månne mm. med i det här folkbildningsprojektet och skriver liksom i olika riktningar lite grann för att hålla igång momentumet för folkbildningen för det är fortfarande väldigt många som måste med på det här. Och det ja. är nog så var så de vill eller inte. Ja mm. det, det, det är nog så ja. Mm. ja. det är nog så. Kanske, nog. Eventuellt. Mm. <laughs> <laughs> ja. Och en grej som är lite lustigt, vad händer om den amerikanska befolkningen som sådan? börja se Vladimir Putin som någonting bra då? Hur ska svensken reagera på det? Ska, eh, hur blir det då med det här ryska hotet som vi har haft hängande över oss? Eh, ja, sedan början på 1700-talet ungefär. Eller naturligtvis ännu tidigare men... Ja, ja. Mm. ja men då blir det självtidsrevision. Ja. Och vi börjar med den här DN-artikeln då och är det här en talkshow eller en seriös intervju undrade Putin när Tucker Carlsson hade slagit på kameran. Givetvis medveten om att Karlsson är amerikansk eh, kabel-tv upp i dagen, rastlös, grälsjuk och ytlig. Jag kallar det för projicering. Jag kan säga att det är inte så jag uppfattar Tucker Karlsson för min del, men det får ju stå för han, han här. Ja precis. Mm. Listigt av Putin att leda in Karlsson i en 30 minuter lång geopolitisk historielektion. Karlsson fick snällt lyssna på den ryske seminarieherren. Ju längre kvällen ledes desto mer framstod, Karls såg framstod Karlsson ut som en skolpojke på kvarsittning. Tacke Karlsson ser ut som han tagit gisslan av sin lugubre Ryske onkel anmärkte en tittare. Alltså jag kunde inte låta bli, just det här ordet, lugubre. Rysk, ja. Ryske onkel. Ja, det var fan en bra formulering alltså. Nu får ni slå upp luguber, så det är liksom en, en dyster så, ja. dyst, allvarlig sån här grej. Och, ja. och ryska farbror som satt och ja. det där. Då, då. Mm. Luguber är ett jävligt bra, jag känner mig luguber idag. Ja, nej, jag gör jag inte, men jag skulle vilja göra det. liksom. Ja. Okay. Ja. Ja. Men ändå alltså. Ja. Eh, journalister mm. från både Ryssland och USA var indignerade på Karlsson redan innan intervjun sändes på torsdagskvällen. I en trailer påstod Karlsson att vänsterländska journalister är ointresserade av Putins version av kriget i Ukraina och att han utgör Eh, korrektivet i, i det här då, att, att Karlsson utgör korrektivet, måste korrigera det här alltså. Mm. Ja. Och eh, en provokation som spelade regimen i händerna Naturligtvis blir slutsatsen. Ja, Karlssons tidigare arbetsgivare Murdoch-familjen äger Wall Street Journal vars 33-årige korrespondent Evan Gershkovich har suttit frihetsberövad i Ryssland sedan mars i fjol anklagad för spioneri. Det hedrar Karlsson att han pressade Putin om Gershkovich. Men det ändrar nog inte på upplevelsen av att Acker Karlsson blev Putins munsbit. Han är inte en enda fråga om Rysslands attacker på civila. Och, och jag vet inte, är det bevisat verkligen? Är det fastställt att det är så? Ja, i media är det ja, det. är väl det som kanske är lite av problemet. där Kleen här. Klen här mm. han, ja. Det är skillnad på journalister och journalister, så kan man säga. Ja, men von Klen, hur fan kan man... Ja, ja, mm, ja. <laughs> tyder på intellektuell styrka. Eller vad? <laughs> ja, Vi hela den där texten. Ja, ändå inte, är. jag menar ändå inte så alltså. Ja, ja ing, ingenting om attacker på civila skrev Washington Post i sitt referat av intervjun. Ingen nämnde som de misstankar om krigsbrott som riktas mot den ryske ledaren eller rapporteringen av ukrainska barn. Det är Det nog inte så att, det, det, Jag tror inte det är så att, att Karl Karlsson misstror att det har förekommit attacker på civila. Det är ingen som tvivlar på att det har försiggått krigsbrott. Oh, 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 eller deportering av ukrainska barn. Det tror inte jag att det är något problem. Men Jag tror alla är överens om att det har varit så men frågan är vem har gjort det där? alltså? Frågan blir ju, finns det en djup Ja det är väl lite det det blir. va? Och, och I, i det ljuset av det så kan man väl nästan tycka då att Ja men kanske ja Det, det, det kanske måste klarläggas på något vis. Och, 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 det hade ju varit lämpligt. Ja. Jag mm. jag menar, tänkte han då liksom att det, han skulle fastställa skuld eller? eller vad, hur han, är det ens rättvist att anklaga något för någonting som inte Ja, Som lika gärna skulle kunna vara Fransk. skvaller. Alltså. Ja, visst. Ja. Ja, nej, nej, jag ty jag, jag tycker det... inte det. Alltså. Nej jag tycker inte heller det. Det är skillnad mm. journalister och journalister. Alltså, så... mm. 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 Högerpopulister som Karl som är skickliga på att posera som obekväma normbrytare. Men besöket hos Putin speglar en ny acceptans för den ryske ledaren. Hos Trump och hans sympatisörer skrev kommentatorn Peter Baker i New York Times mer än var fjärde amerikan, 26 hyser idag en fördelaktig bild av Putin. En ökning på 15 21%. och Man kan nog säga att efter den här intervjun, så, nu är det ju svårt att säga liksom hur mycket det, den upp, eller ses av den amerikanska befolkningen, men det skulle ju kunna bli en hel del folk alltså. skulle det faktiskt. Ja. Mm. Det skulle kunna vara så att säga den opinionsbildningsmässigt största vattendelaren i den moderna politiska historien. Mm. Det säger inte jag emot. Nej. Vi har beundrat en jordbävning av... Ja... Tektoniska helt enkelt. Ja. Som kommer och ger verkningar långt framåt. Mm. När det börjar, var börjar? Det är början på något riktigt stort. Alltså. Det, är mm. Så. det är tempoväxling. Ja. Och Den svenska befolkningen kommer att vara sist på planeten att inse att demokrati är en illusion, tycker herr Hagström. Och, ja, vad man ska säga... Eh, de, demokrati kanske inte, men, men vad man uppfattar som demokrati Får nog se som en illusion i alla fall. Mm. Att det har nog aldrig funnits så kommer... Ja. Det är en utopi alltså men strävan bör vara dit. Hem. Men då måste man också ja. ha för sig hur man definierar ordet ja. Det är ju liksom mm. ett syfte mer än vad det är ett tillstånd. Och sen jag tänkte jag på en sak här som han skrev av off-clean. Mm. Att det är listigt att Putin leder in Karlsson- och 30 minuter lång geopolitisk historielektion. Mm. Mm. Ja visst, det är lite så här. Var det något fel på den då? Det Jag rest... har inte hört någon säga nej. något mm. enda om vad han faktiskt sa. Det, var... det finns ingenting att anmärka på den lektionen som han ger. Mm. Rent faktiskt. Ja, nej, och man skulle ju nog nästan kunna säga så här att både Tacke Karlsson och Vladimir Putin måste på något vis har haft en känsla för att just det här, den här intervjun skulle kunna få en del tittare? Ja, det kan man tro. Det är faktiskt. de nog bägge två. men så, så att, att han kör den här så att säga, folkbildningsinsatsen som han gör. Det, kan jag ha funnits en tanke bakom det? Tror du det? <laughs> Nej, jag tror det slumpen. Jag är svensk. <laughs> ja, men precis. Ja, jag vägrar ju ja, skulle... upp min svenskhet. Ja, ja, ja visst. Och, och då gäller det för oss andra att haka på i det här då. då. Och, och, och se vilka banor det här går i. Och så vidare. Ja, om man det vill fortsätta med oss jävla svenskar. Mm. Det, ju... mm. det är inte fel att hänga på nu för nu, nu jävla blir det OK som sagt. Ja. Det är ju så. Mm. Faktiskt. Och tajmingen och syftet det här med Biden själv då slår det ifrån sig. Det är inget fel på hans... Ja. Minne? Nej. Nej, nej. nej. Och tre sekunder senare så nämner han oh, fel namn och fel person. Ja. Optiken är vad den är. Mm. Den är för och, så man hade alltså en hastig, hastig pressträff igår. I och, och, just när den här... Just yes, eh, så ja. ja. Som jag sa innan Putin han, han, han kan föra sig, han kan prata. Biden kan faktiskt ha tre ord i rad. Och vi har sett han snubbla och gå vilse och se förvirrad ut i tre års tid nu. Ja precis det är ju jättemärkligt alltså. Mm. Uh -huh. och, och det är inget fel på mitt minne kontra Joe Biden på en hastigt inkallad pressträff alltså på torsdagen. Apropos rapportens utsagor om honom själv som en välmenande äldre man med dåligt minne. Inte ens värd att åtala, men fullt kapabel att leda den amerikanska. Ja. Vilken ja, optik. Alltså... Ja men hur ska vi göra nu? Vi får ringa ledaren liksom och fråga här nu. H -h Hur vi ska göra? Bara, ha, han, den äldre mannen med dåligt minne? Ja, nej, det tror jag inte. Vi ringer polia istället. Ja, men ungefär. Ja, det är sån, ja. Problemet är att de ringer någon för då är någon som ja, lyssnar ja. som ska. Ja, ja. Och, och, ja, en, äldre, ja, en äldre man alltså, välmenande och med dåligt minne. Välmen. Jag vet mycket väl vad jag håller på med, sa Bashke Biden då. Alltså. Det. Ja. Jag håller ju inte för otroligt. Nej, det gör jävlar inte Nej. jag heller alltså. Det gör jag inte. Mm. Nej. Ja. Strax därefter när han svarar på frågor om ett annat ämne, kriget i Gaza, pratar han dock om Mexikos president när han menar Egyptens. Då blir det lite fel i alla fall då. Ja. Skit också. <laughs> <laughs> Men det är lite Nej, den här där, Eriks... Lite... Vad heter den här? Heter den där i Skåne med Eva Rydberg och Nils Poppe där? Heter den inte så? Jag tror det. Eller kanske inte heter det. Eriksbergsvarvet. Jag vet inte om den heter så. Ja, jag har sett feta. Rolling Stones. Ja, ja, precis. Kommer lite ifrån ämnet. kanske Det är inte så långt som man tror. Men... men äh, äh. Äh, du menar att de verkar mest påtända de här alltså? Ja, det kan ja, ju vara så. Det vet så jag inte. ja Jaha. Det var Stones-gubbarna slutar med sin film. De är bastu. Ja. ja. Ja, Det där är väldigt speciellt alltså. Och, och, ja, Donald Trump har ju också sagt väldigt mycket fel men det hamnar inte så mycket ljus på det De det är mest på Bidens de här, ja. det här... Man kan ju säga att det skulle vara oerhört svårt att göra det här utan att ha kontroll på Joe Biden. Ja, ja. Mm. Det hade inte gått så bra och smidigt. Nej. Äh. Underlättar betydligt om man har det. Mm. Det kan man i alla fall säga. Mm. Det är ungefär som att ha kontroll på telekominfrastrukturen om och man ska pyssla med avlyssning. Det är, en klar... ja. det är ett klart plus liksom. Ja. Och ska man syssla med att motverka bara staten så är det ett jävla plus faktiskt om du kan få korv och mm. höga topppositioner i olika organisationer. Vare mm. mm. är, alltså, är, ja, ja. Ja. är det är stater eller mm. mm. Ja. ja, och den här åklagaren då som har gjort den här utredningen, då, han ja, verkar, ju sådär, verkar ju lite rolig alltså på det viset. Och hur heter han då? Och han anser alltså att det finns grund för åtal som kan leda till fällande dom. Men han ägnar även en del utrymme åt att beskriva, inte så smickrande, sin bild av Bidens förmågor och hur han skulle framstå inför en jury som skulle ställa ställning till om han hade gjort något brottsligt. Herr Biden skulle sannolikt framställa sig för juryn som han gjort för oss. En sympatisk, med välmenande äldre här med dåligt minne, skriver den här åklagaren. Hur? Ja... Ja, det, det, det är ju som det är naturligtvis. Ja, det är ju ett fantastiskt omdöme om USAs president. Förtroendeingivande <gär> som man skriker. Ja. Ja, ja, ja. ja. Äh, Snyggt det levererat. Ja. Och Hutsierna önskar att USA fortsätter attacken. Men jag hoppar ut lite i det där. Därför att det här är ju... Hutsierna eh, är ju... Eh, ja... Det var inte många år sedan alltså så var ju de försedda med lakan och, och sandaler och ja, gevär 96 alltså motsvarande från 1896. Alltså. Eller no, äh, pilbåge nästan till och med. Alltså. Och sen <tryckligt> sen, sen gjorde, har de gjort en jävla karriär på utvecklingssidan alltså. Ja, det nu, nu, nu har, har de missilsystemmedelstans robotar alltså. Mm. och sånt här. Det är ju vilka sofistikerade system de har tagit fram på så ja, kort tid. Det, ja, det, det. Det. Ja. Jag misstänker att de kan ha sysslat med industrispionage men man vet inte. Nej det vet man inte. Nej precis alltså. Ja. Och det här är en mycket märklig artikel på många sätt alltså och, och, och hotsidan verkar ha blivit korrumperade också infiltrerade skulle man kunna säga att de har blivit kanske också. Det är ja. lite samma sak. Men det är väl det va? Mm. Ja. Men nu verkar i alla fall som de här bombningarna som bedrivs där, det verkar ena den muslimska världen på något märkligt sätt. Oh, konstigt. Ja, konstigt. Och de här hoten är alltså shia-understödda från Iran alltså. Och Iran, mm. där kärnkraft, jag tror du det var ABB, tror jag. ABB Siemens där som smugglade in där. Det mm. tror du inte alls det. Du vet att det var det. Det mm, vet jag. Det vet jag ja. Det vet jag, ja. Mm. Och, och var det inte någonting med telefonerna i Iran också? Något eh, gendarmeri eller gendarmeri? Nu är du en bit bak i historien men visst var det så Ja. Det, mm. det verkar ju ligga som en våt filt över alltihopa där. <laughs> så kan man säga. En tung och djup filt. Ja, och här är det otroligt viktigt alltså. Ja, med den här Palestinafrågan. frågan den är otroligt viktig för de flesta jemeniter. Ja. Och, och det har också bland annat att göra med att det är islams tredje heligaste plats, Klippmoskén. Och ändå har kriget mot de här hot sina körts från Saudiarabien. Men det kan man nästan säga. det var lite. Det med tyngdpunkt före Mohammed bin Salmans uppdykande på scenen. Mm. Mm. En hel del ändrades där nere när han dök upp mer ja. tydligt. Precis. Del del. Ja. Mm. Och inte minst då efter den här hotellvistelsen han bjöd Nej, men precis, alltså, <laughs> ett gäng folk på. Ja, precis. Ja. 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 Ja, mycket märkligt det där alltså. Och ja, och den här människan här då som In då, hon, hon känner inga sympatier för Houtsinah vilket har att göra med hennes egen historia. Hon växte upp i en progressiv familj där pappa var regeringstjänsteman och senare blev diplomat. Och ja. Ja det är ju fint när man låter världen göra en sympatilös. Ja, och, och... Ja, men nu är det, nu är det liksom, ja. Det ena ju på något vis alltså. Ja, det verkar så. Och när man ser att det är så det blir för att någonting händer då bör man fråga sig undrar om någon tänkte att det skulle bli så? Ja. Och det var därför det hände? Ja. Eller är det bara slumpen? Ja, ja, det kan ju vara konstigt alltså. Ja, det kan det. Ja. Det är ju konstigt alltså. Mm. Och det är bara kriget i Gaza som kan få det här upp. Höra i Jemen alltså. Mm. Mm. Det finns många aspekter på det där med Jemen ja, och järnvägar och mm. Ja, naturresursflöden. Ja. Det var på tal om det förresten. Det var, det var en rolig sak att marker till där, uh, tacker Putin. Mm. Det, var, det var i början där så. Uh, Nej, EU då, ja, uh, ju eller ja. Ukraina ska med i EU. Mm. Vilket det inte var. Ja. Då ändras ju allting eftersom Ryssland då har öppnat tullgränser med Ukraina. Mm. Och, och om de går med i EU då får de det mot hela EU och det är inte bra för det Jag, jag kommer att tänka, jag, när han sa det så tänkte vi prata i telefon lite innan nu på kvällen. Mm. Mm. Ja. Det här med gränser, fan de är största jävla enskilda anledningen att det finns gränser. Det är för att folk ska kunna ta tull så mm -hmm. naturresursflöden. Mm. Det verkar på något sätt vara fruktansvärt grundläggande. Ja men så är det ju. Ja I dagens Svenska Dagbladet så är det väldigt märkligt och Hillary Clinton där och Uranium One är på ingång här nu och det här sker alltså när Ukrainas reguljära enhet tappar ledningsförmåga och man kan väl säga så här, det verkar inte ligga långt bort att väst ja, bestämmer sig för att den här äh, hövdingen för det reguljära, han som man har visat lite bilder på, han breda huvudet där. Mm. Äh, ja, han skulle nog kunna föra sig militärt, alltså hålla sig opolitiskt ja och hålla sig till ingångna avtal och såna här grejer som inte väst kanske annars är särskilt kända för att göra, nej göra. Ja, varför det... skulle han annars visas upp så mycket nu? Om ja, inte det inte är ja, Det är ju det alltså. Mm. Ja. Det är ju antingen det är, eller för det är precis tvärtom. Han är ju helt uppe och måste bort. Mm. Så. Uh. Mm. Ja, Salushny. Mm. Ja, oh, Ja, det är väl det. Mm. Och Klinar är ju Tycker mycket. Tacke Karlsson är en nyttig idiot. Ja. Oh. Uranium oh. One där, det var ju amerikanskt uran som såldes. Så det där får man ju lite vibbar då när det är Super Bowl där på eh, söndag. Ja, uh, mm. är det nu på söndag? Ja. Oh, okej. Okay. Kanske underlivsporslinet ska dit då. You never know before you know, you know. Oh. Och, och väldigt speciellt alltså. Ja, det är ett jävla spektakel borta i USA. Mm. Ja, jag men jag tänkte det här med, vad heter hon, ja, donnan hon som sjunger, vad heter hon, Taylor Swift va? Ja, ah, mm. just det, ja. hon har ju varit på tapeten sista. Ja. Mm. Sen så, men jag tänker på den här samma of ja. jag. Mm. Ah. ja. Lite back-channels. Ja, men jag tänkte mer att det, det flaggas ju så in i helvete nu för det var ju så att han, FBI-chefen där, han kallade väl in alla sådana här då, delstatssheriffer på ett möte och det var ju lite som lätta på i protokollet gällande hotbilder nu. Det var rätt så stor risk för terrorangrepp alltså. Mm. Mm. Ja det har jag missat den inkallningen mötet. Men att det är stor risk för terrorangrepp i USA det har vi fått höra I tag nu. Ja. Mm. Men nu är det jättemycket alltså. Ja, just. ja. jag bara väntar. Mm. Jag det ja. Och sen en annan sak också, jag noterar konstigt idag. Det finns ju ett lokalt, det är väl känt i hela landet, så där med band som heter Takida. Mm. Och eh, det kommer från Ljunga verk. Ja det visste jag fan inte faktiskt. Jag känner ja, till Takiba. Alltså. Ja, det kommer från verk, och, och, och Hela tiden rört sig lite grann i utkanten av det här som vi pratar om på något märkligt konstigt vis. Och nu, Låttexterna eller titlarna. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, väldigt märkligt. Det, det är ännu mer märkligt när de släpper ett De är 25-årsjubilerande i år. Då, då. Mm. Och, och ja, de, de ger sig ut på en Sverige -turné då, med start på Cirkus den 15 februari. Och ja, nu är inte jag säker på vilket datum vi hade föreläsning på Cirkus, men det eh, kan man ju kolla sådär bara för lustighetens skull. Alltså. Och Ja, jag vet det där är, släpptes idag det här albumet också. Och det är alltså i Svenska Dagbladet och på TT men inte i Sundsvalls Tidning. Det är noterbart. Ja. Ja det tycker jag absolut att det är. Ja. Det, det, men de har kanske fall... inte gillar arkida på Sundsvalls Tidning, så kan du de ju... Det vet man ju inte. De, jag tror inte de har så mycket val på, och jag tror framförallt när Katarina Wikström inte har så mycket val i Sundsvalls Tidning. Det är väl det intryck man har i Ja. Och här är advokaten Egerman. Har bråttom alltså. Ja. Och, och veckaklockan borde skrälla i Stockholm. Göran Eriksson i Svenska Dagbladet. Och, det här är väl en artikel i ganska nyktert format skulle jag säga. Om, om man liksom silar bort de här färgsättningarna som finns i kanterna längs texten då. Det går att, går att skratta åt Dacke Carlssons intervju med Vladimir Putin. men för svenska politiker... Ja, det har ju vi gjort en hel del hittills. Har du något med din mick nu? Den bullrar. Nej, det, är det. det kommer och går. Okay. Ja, det försvinner ibland i alla fall. Ja, och, eh... Det går alltså att skratta åt bland med Vladimir Putin men för svenska politiker är det en mindre rolig påminnelse om vad, som be vad det betyder för svensk säkerhetspolitik om Donald Trump blir USAs president. Och, och ja, som sagt, framförhållning är ju inte den svenska politikens eh, adelsmärke direkt. Det är det ju inte. Jo, det är det ju för sig när det gäller en dold målsättning eller en dold agenda. Då kan man säga då har de ju framförhållning. Men i verkligheten, nej. Alltså. Och den här väckarklockan borde skrälla i Stockholm. Alltså, tackar Karlssons intervju med Vladimir Putin börjar med komik. Karlsson frågar om bakgrunden till den ryska attacken på Ukraina 2022. Eh, om du inte har något emot det så tar jag 30 sekunder eller en minut eller så för att ge dig lite historisk bakgrund, svarar Putin. Sen pratar den ryska presidenten i en halvtimme om rysk historia, som han ser den. Ja, men ja, då är det ju det. Vadå ja. som han ser Har han fel i någonting så säger han det. Ja. Putin börjar med år 1862 18, med vikingen Rurik som möjligen var svensk eller dansk och brukar kalla, kallas Rysslands grundare och fortsätter med Jaroslav den vise som var eh, svärson till Olof Skötkonung. Karlsson ser ibland ut att få lite huvudvärk. Eh, har vi en talkshow eller ett seriöst samtal? Frågar Putin när Karlsson tröttnar. Ja. Putins budskap i koncentrat. Ukraina är inget riktigt land, det är en artificiell stad skapad av Josef Stalin. Ja, Den här historien med eh, andra världskriget, upptakten till det kalla kriget och framförallt kan man gå bak till den, det första världskriget också och ända ja, men... bak till ryskapanska japanska kriget. Alltså. Då ser man hur de här strukturerna utvecklas och rör sig, vilka deltagare som gör vad med vilket syfte. Det är liksom det som är poängen med den här folkbildningen. Alltså. Att folk ska få ta ut perspektivet ordentligt. Och då måste de upp i luften högre alltså. Mm. Och ja, ja, det är inget riktigt land och nationellt jord. Och Ukraina måste avnazifieras. USA lurade Ryssland efter Sovjetunionens upplösning. Nato utvidgades österut trots att USA lovat det är Putins påstående, att det inte skulle ske. Ingen... Det, det påståendet det är bekräftat från väst, från folk ja. som var med. Ja. ja. Mm. Ingen av de Putin-positionerna är någon nyhet. Den två timmar långa intervjun är den första med någon från väst sedan den fullskaliga invasionen av Ukraina och beskrevs redan innan den sändes som en propagandatriumf för Vladimir Putin. Men frågan är om en halvtimmes patriotisk historielektion gör något för att övertyga en publik i väst. Svaret på den frågan är väl ja då. Men det är ändå kanske inte innehållet i intervjun som är det viktigaste utan snarare att den gjordes och sändes. Och, och förstås aktörerna bakom detta, eh, Karlsson och Musk då. Mm. Vladimir Putin hade ingen. Ja, men, ja. men väntan, det är kanske inte innehållet i intervjun som är det viktigaste. Jo, det är det nog ändå. Ja, Elon Musk är också världens, är världens rikaste man och ägare till plattformen X före Twitter där intervjun med Putin sändes i sin helhet. Liberaler i USA menar att han har gjort X till en plattform för röster från yttre höger. Ja, det här med höger och vänster är eh, kanske viktigt att komma ihåg. Att det inte är något också. Mm. Ja, kan man tycka. Ja. Och eh, ja. Liberaler menar alltså att han gjorde platt för yttre höga. Ja, Man måste tro att den här fågeln ska finnas kvar med sina vingar i alla fall. Det tror jag. jag. Ja. <laughs> Tacke Carlsson var och är en inflytelserik programledare på den amerikanska högerkanten och älskar Som Donald Trumps följare i Maga. Make America Great Again. Carlsson eh, nämns ibland som vicepresident. Kandidat till Trump ska det nog stå, inte vicepresident. Men kandidat i alla fall, kanske? Ja, just närheten mellan Karlsson och Trump borde få en vecka klockan att skrälla i Stockholm. För det Karlsson gör, resonerar med Putin, det är troligen vad Trump kommer göra om han blir återvald. Ryssland får inte vinna, sa Ulf Kristersson förra våren. USA spelar sedan andra världskriget en oumbärlig roll för säkerheten i Europa, sa utrikesminister Tobias Billström i utrikesdeklarationen. Ja, och alla gör ju sin lilla del i det här, för då måste nästan alla förstå vad som egentligen är problemet, att det ser ut som det gör och att underrikespolitiken gör som han gör just nu och att Donald Trump säger som han säger just nu. Det här verkar sitta ihop, nog ja, du, du får ursäkta mig alltså. Det är in, ja, inte, inte, under, inte under något mys under vår historia tillsammans så har vi kunnat se saker så tydligt, så klart som man gör idag. Alltså. Ja, men Magarörelsen har en annan syn på saken. Trump är uttalad Nato-skeptiker som tycker att Europa åker snålskjuts på USA. Ett nytt stödpaket till Ukraina föll just på Trumps uppmaning i kongressen och Trumps magavänner kräver att stödet till Ukraina stryps. Zero, inga pengar till Ukraina. Vi ska skära av det helt, sa Trumps förre chefsstrateg Steve Bannon till Svenska Dagbladet i våras, tvingar att förhandla. Donald Trump säger sig kunna ordna fred på 24 timmar om han blir president. Och I intervjun med Karlsson sa Putin att om ni verkligen vill ha slut på striderna måste ni sluta leverera vapen. Ja men det är väl det som, om, om Bannon säger sådär och Trump säger så och, och Putin säger att, så, att sluta leverera vapen. Ja, och då kommer det vara över inom några veckor. Mm. Ja, Vem är det som vill ha krig och vem är det som vill ha fred? Bra fråga. Nej? Ja. Det är skitsvårt. Jag, jag, jag ja, ja. Men Putins och Trumps fredsplaner skulle knappast genomföras på Ukrainas villkor. Nej men jag är ganska säker på att den ukrainska befolkningen ändå inte har så mycket att säga till om. Så det är... Visst. Där med. Ja och innan de är beredda att ha någonting att säga till om det vill säga ställa sig upp med en tillräckligt medveten medvetenhet för att fatta relevanta beslut i verkligheten då, alltså, i relation till verkligheten. Ja, om nu befolkningen har de ledningar de förtjänar. Mm. Jag menar, det, det kan inte möjligtvis bara vara så att det Sverige är Sverige den enda som... Na, la, det, ja, jo, nu är det ju så alltså. I och för sig då, det är Sverige och Ukraina som ska... bli ett radarpar där då, liksom. Ja, Sverige ska ja. vara förebild då, organisationsmässigt för Ukraina. Mm. Men då har vi det där med förvaltningsassistansen och, och det finns väl ingen anledning att tro att det skulle bli något annat än någon form av internationellt konsortium eller en internationell struktur som anlägger situationen i Ukraina. och Man får väl nästan gissa på att samma lika kommer gälla någon annanstans alltså. Mm under ledning av någon nation då är det ju praktiskt att vi har skrivit avtal med sådana då. då. Det är ju praktiskt faktiskt, mm. så, så är det ju. Ja. Mm. Man skulle nästan kunna säga att eh, det är de, de här avtalen är garantin för fallissemanget av ansökan. Mm. Ja, NATO-medlemskap och att Ryssland ska besegras har varit essensen i svensk säkerhetspolitik efter Putins invasion. Bara det liksom, Ryssland ska besegras. Ja. Ja, nej. Jag vet inte hur krigshetsen ska kunna framställas tydligare, vem det är som hetsar, vem som vill ha krig. Ja. ja men mm. jag kommer att få svår på den frågan för det kommer att bli en tydligen. Ja, Och den här linjen då är i fullständig samklang med Vita huset under Joe Biden. Ja. Men Trump vinner de mesta opinionsmätningarna och Tucker Karlsson besöker i Kreml i en påminnelse om att allt kan se annorlunda ut. Har Sverige en säkerhetspolitisk plan B? Ja, vi har ju de här avtalen. Mm. Mm. Det har vi. Och lågutrymmen mm. Ja. Och vi bygger ju fängelser. Mm. Ja du, jag vet. Det är ju fantastiska grejer det här. Det är ju inte så eh, mm. små saker alltså. Inte görsmått nej. Men han hade sagt att vi skulle sitta och diskutera det här eh, idag på ett mys. För, och något sagt det för, för ja, inte, det behövs inte vara särskilt länge sedan. Mm. Då, eh, ja. Samtidigt så, ja, men, men samtidigt så har vi ju vetat att men det kommer ju komma de här tiderna. Jo, också. jo visst alltså. Ja. Och Scott Ritter, ja, han hävdar att det här med håsen kring Tucker Carlson det är bra för Amerika alltså. Han är väl inne på då att eh, det går knappt att göra det här bättre. Alltså, a, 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 de, som, de som inte vill se det vill ju ändå se det. Mm -hmm. Ja sådär. Och, och Som vi diskuterade igår där innan då att alltså, där är det sky the limit för hur många som ska tänkas kunna titta på det där. Mm -hmm. och, och du vet vilken, vilket anslag, alltså, alla är ju inte svenska latmaskar. Hey. Och, all, och, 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 och nästan alla är ändå internet. Mm. Ja, och, och Det innebär ju liksom att hans lilla historieexposé där, det kommer ju vara ett antal människor som är beredda att eh, kolla upp det här. Och Han hade ju för ja. säkerhets skull med sig eh, kopior ur arkiven Aj, ajman, ja. från den tiden. Ja. Ja. Och, och det är ju liksom... Ja det och, det, och, och, det, och, det, och, och det kan ju vara så det, och, och det ska ju vara så också att om han kommer med en sån där drapa. Mm. Då, då ska ju inte den liksom ta... Det, och det kan man ju säga han, vad heter han, presstalesmannen äh, John Kirby där. Ah, ja, Kirby, ah. ja, han sa, sa ju det rakt ut liksom att man ska inte ta någonting mm. som Vladimir Putin mm. säger till nominellt värde. Och, mm. och, och, och det är väl ganska bra sagt ändå. Det, för det, det bästa som kan göras eller hända det är ju att folk faktiskt lyssnar på vad han säger och sen kollar upp att fan kan det där stämma alltså. Bättre än så kan det inte bli. Och, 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 och visar det sig stämma, och då är alla överens om att det stämmer ju. Mm. Och sen är det, det finns det liksom inte så mycket, mycket i, i den saken att diskutera mer. Alltså det är en oerhört bra grund att stå på och vara överens om den historiska beskrivningen av det som har varit. Ja det kan man ju säga. Det är svinbra mm. att vara det. Mm. Och, och varför jag tog upp den här delningen, vi har tillräckligt med sådana här artiklar. Jag menar, just det här som kommer här. Eh, ja. Som sagt, ja. ja. Han har ju rest fram och tillbaka några gånger, herr Scottritter, och, och ja, han, han skriver så här alltså. Att det amerikanska folket har infekterats med ett våldsamt fall av russofobi som överförts via en politisk och ekonomisk elit som har byggt en modell av svensk, nu skriver inte han skriver amerikansk, men jag skriver, säger då svensk relevans baserad på behovet av en fienden som kan upprätthålla ett militärt industri och eh, ja, regeringskomplex, eller kongresskomplex, genom att motivera en expansiv budget, vilket gör Sverige svagare och aktieägarna rikare. Eller? Ja, visst. Ja, Det är ja, visst. jättekonstigt, eller hur? Nej. Ja. Och, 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 utbredd russofobi hotar svensk säkerhet genom att skapa en falsk känsla av fara kring vilken politik som ska leda till en militär konfrontation med Ryssland och kärnvapenkrig formuleras och implementeras. Om den svenska befolkningen ska ha något hopp om att överleva nästa decennium måste ett motgift mot sjukdomen russofobi ges. Detta motgift är inte svårt att förvärva, det består av faktabaserad sanning grundad i en realistisk förståelse av den värld vi lever i, inklusive ett suveränt Ryssland. Den verkliga frågan är att administrera det här motgiftet eftersom de traditionella vektorerna för spridning av information i Sverige, de så kallade mainstream-medierna, för länge sedan har korrumperats av just den politiska och ekonomiska elit som till att börja med främjar russofobi. Ja. Jag älskar honom eller hatar, tackar Carlsson? Eh, jag är skyldig att ha gjort båda säger han då. Jag har faktiskt nästan bara tyckt bra om honom. Inte... Ja samma Jag tycker aldrig tyckt Men han tycker det är numera ganska bra om honom i alla fall. Då. Ja. Han representerar en massa medienärvaro som verkar utanför kontrollen av informationseliten i västra sfären. Då. En sociala mediebaserad närvaro som med tanke på det koppling till Elon masks yttrandefria plattform, X, för att Twitter inte kan stängas av eller tystas. Ja, det här det är en jättelång artikel alltså sådär, men mm. det, det går sådär och det är ju nästan sådär, jag vet inte vad jag ska säga, är det tragiskt eller nej? Det är, inte, det är ju inte tragiskt, det är ju roligare än vad det varit någonsin men eh, vad ska jag säga? Det Luguber? Ja det är, det är pinsamt liksom att... Jag menar... Kom igen nu, här sitter vi i Sverige. Vi har tillgång till... Ja. Ja alltså... Ja, vi, har, vi, vi liksom... Och, och, och... Jag såg någonstans där, en fråga som man... Om man fick då... Äta lunch med ibland skulle man ställa för fråga. Och jag inte. Jag tänkte inte ens en halv sekund. Ja, verkligen. Ja. Den svenska rollen. För. Den ryska politiska utvecklingen från början till slut alltså. Det skulle bli en lång lunch. Det hade blivit lång lunch ja. Så är det faktiskt. Mm. Den diskar man inte av på en kvart, tjugo minuter. Det är helt jävla äh. säkert. Mm. Men det är en ytterligt bra fråga. Och vi, vi kommer nog till den punkten här i historien där världen börjar fråga den. Fråga vad fan har Sverige gjort? Ja. Egentligen. Ja men precis. Och med avseende på mm. det förstår du. Så har vi en ny AI-modell som tolkar handskriven mm. svensk text från 1600-talet. Just 1600-talet var han eh, inne, inne rätt på ordentligt mm. där. Och ja. Jag tror att Westfaliska freden och Axel Oxenstierna är någonting i de här sammanhangen som kan vara värt att beakta. Och dessutom, vet du vad, jag tror att det finns i gamla ryska arkiv. Jag tror det finns mängder av dokument där. Som är tror inte Nej. Det finns nej. ingenting. Nej, nej, precis. nej. nej, nej. Ja. Det är skövlat och bränt och det är bara undermänniskor mm. ja. som bor där borta. Och kalla ögon har de. Ja. Vad ja. ska man mm. säga? Ja. då, det finns... De har också dokumenterat och bevarat sin historia. i snack mm. mm. och, och, Precis, det, det, det finns dokument nere det Asien. Ja. Precis, men det som mm. blir lite av Uh, verklighetens dilemma i det här nu eller vad vi ska kalla det för. Uh, det är ju det att om ena sidan har dokumenterat det här, särskilt med avsikt på att rätta till de fel de har sett har uppkommit på grund av förvanskad historia, på andra sidan då så att säga. Då, då blir det ju liksom, det blir skitfel någonstans för många ja. och, det, och det är här alltså. Mm. Då skaver och svider det. Ja. Då skär det så ja. och Det här är komiskt också. är var Omni som körde upp det då att experter dömer ut pekingsdrag drag. Känsla av obehag alltså. När man eh, ja, han tappar tappat 7000 miljarder dollar och det är minne, väcker minnen från 2015 och så. Och det här är liksom en konstgjord grej man menar att... Eh, ja, känslan av obehag stärks då. Det signalerar att Peking lägger fokus på andra saker än de grundläggande problemen i ekonomin. Mm. Grundläggande problemen i ekonomin, vad kan mm. det vara för något? Mm. Och då menar man att liksom man har begränsat möjligheten att blanka aktier och sparka chefen för finansmarknadstillsynen och frigjort pengar till banker. Oh. Men det här Plunge Protection Team som finns i USA då, de, Man kan säga att är, det är som en liten riksbank nästan, den ska hålla prisstabilitet. Men det är på aktiemarknaden alltså, för att inte hela finansiella systemet ska kollapsa. Men det är inget problem att branch Protection Team håller på med sånt. Fråga om perspektiv. Ja, jag vet. Mm. Mm. <laughs> jag vet att du vet. Vad fan ska jag säga? Ja. Du, USS Indiana dök upp där och jag ska vara ärlig och säga ja. att jag har mm. aldrig kollat det. Men, men det är den vanliga leken alltså. Man tar upp det där och, och, och så tittar man vad Indiana har gjort för någonting krig hon har varit med om, vilka roller hon har spelat, vilka kända transporter hon har gjort. Men mm. ja. jag har inte heller kollat. Däremot mm. kan vi konstatera från bilden att hon går ju stadigt med lagom fart rakt framåt. Allting riktat rakt framåt. Mm. as she goes. Mr Bush ja precis. Aj, ja. Ja. ja och som sagt stackars den här Kirby alltså. Men det är en slipad jävel alltså? Det är det jag. ja. Om inte, han, om inte han är skådespelare, då är det synd om honom. Ja, nej men det är det. Nej, han är han är amiral, alltså, i botten. Uh -huh. ja. oh, oh, Så, nej, det där är oerhört ja, det välspelat. Ja. Det är det. Och alla snöflingor är ledsna i, i uh, ja, Anglosaxien Anglo alltså. Mm. Ja tyvärr alltså. Tyvärr, tyvärr. tyvärr, tyvärr. Tråkig historia ja. det där. <laughs> ja, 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 ja. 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 ja, ja, ja. Ja. Ja, det kan man fan fråga sig Ja, för dem mm. är det ju. frågan är ju vilka som är skolspelare och inte och så Men det finns ju helt garanterat de som tror på det. vet inte det är sura ja. tider för många nu i mm. alla fall. Det är många illusioner som brister nu. Det är ja. många vanförutsättningar som krossas. Ja, faktiskt. Ja. Mm. Det, det är, väldigt, de är väldigt tungt på sina håll alltså. Mm. Mm. Och eh, ja, det är ju som idag är det ju liksom proppfullt med analyser och olika varianter. och, och Ja. Man, nu frågar man de som verkar ha kontroll eller lite koll i alla fall på saker och där kan vi väl se då hur vidden ser ut på i alternativmedia-klimatet i Sverige då. Mm. Det, det finns ju allt ifrån att jävla blattar de ska ut liksom till äh, ja vi sitter här och väntar på kosmoskatten. liksom ja det är rätt brett spann liksom, men Ja, det är det, det, rätt. Det, det är ovanligt ja, med kombinationen av Ut med blattarna och, och Kosmoskatten. Det brukar inte vara på ett och samma. Nej, det är Nej, det, det inte. Eller? Men det de har gemensamt det är ju oftast fluppet i Marklösa. <här> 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 det <är> det <här> ja, det där är ju lite sådär. Men, men, och det... gemensam sammanbindningsgrund, det är fantastiskt. Det... Ja, uh, precis så. Alltså. Och eh, ja, det är ju många som eh, är mer och mer på bollen och det är det som gills. Alltså, mm. i, inte liksom att gå djupare in i ett litet snävt. där det måste vara helheten här nu alltså. Ja, nu är inte läget att fastna i en detalj alltså. Så nej, det nej, nej, nej. Mm. Samtidigt så ja, har man inga detaljer alls så är det också svårt att så se. Så är det alltså. Men man, mm. man får liksom inte stirra sig blind på sin egen navel alltså i det här. Nej, det är och, eh, ja och Det här med Ryssland och ryssofobin och där säger ju Kreml själva då att Sverige är då liksom det värsta landet när det gäller ah, ryssofobin. Ja. Ja. Och det inte, här det går ju inte sämst Jag menar, det, det är liksom, vi, vi tjatar ju bak det här till Poltava och, och mm. Innan dess då. Och, och, mm. Men, men och, och det, det får man väl ändå eh, i någon mån då förstå att de här grejerna känner Ryssland till. Liksom. De har liksom behållit dokumenten. Och har ett, säkert kapat åt sig en annan kurir också på vägen där. Och, ja. Inte helt omöjligt. Inte nej, helt omöjligt. Nej, nej. Och jag menar när Stalin trots allt för 80 år sedan Nu trycker att nej de här dokumenten ska Behåller vi svara vi, ja. För, ja. Använda ut... Mm. Kom igen liksom. Mm. Då kanske de har gjort något liknande med andra dokument. Man vet ju inte. Det... Nej men så alltså. Mm. Och vem vet, det kanske finns mm. andra människor på andra delar av planeten som mm. har tänkt och gjort likadant när det gäller Ja. Och så kryper det fram då att Boris Johnson, globalisten mm. Boris Johnson, avbröt fredssamtalen. Mm. Men det alltså, kanske... Så... Kanske är det så här alltså att den här planeringen är faktiskt den mest effektiva metod man har kunnat finna för det här folkbildningsprojektet för att få den största verkningsgraden, alltså på insatsen. Den minsta mängden lidande för att komma dit man strävar. Det kan ju vara så. Bra, alltså. och, och det kan man säga så här, när det gäller den själsliga stabiliteten så är det väl ändå ingen som kan säga att han verkar jävligt instabil, B Boris Johnson. Han verkar ju drygkonstigt tokrolig liksom. Ja, ja, ja. Ja, ja, så det är, instabil är ju inget intryck. Liksom. Nej, det är inte ordet. Nej. Du, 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 du genererar ju inte den där i brådrasket. Alltså. Nej, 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 då får du fan ligga i. <laughs> det. det är alltså inte ens på värsta... Ja. Ruffiga mm. horhaket i, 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 ja, i Lissabon liksom. Mm. <laughs> nej, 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 nej. Han är som sagt, var han fem eller sexspråkig? Alltså. Oh, ja, troligtvis. Då sånt. Du kan recitera Iliad Odyssén på grekiska liksom. Mm. Ja. Det kan han faktiskt inte jag. Nej, nej, nej. nej, nej, nej. <laughs> det måste jag känna. Det, Ja jag <laughs> Och som sagt, han gör ju vad han gör av en anledning. Mm. Helt säkert gör han det. Mm. Och vi glömmer ju inte vad alltså mm. och, och Putin sa ju så här, Arakamia förklarade offentligt för världen att vi var redo att underteckna det här dokumentet. Då. Men Johnson kom och avrådde och så sa att det var bättre att bekämpa Ryssland. Mm. Mm. Bättre för... hur, hur... Ja, det kanske mm. till och med var bäst för alla. Det kan ha varit så. Det, för det, ja, det, det kan det ju kan vara så här att man lägger in det där uttalandet från Donald Trump, säger vi måste rusta upp kärnvapen kärnvapenarsenal mm. så länge så att folk förstår den verkliga innebörden av kärnvapnet eller atomvapnet. Mm. Mm. Jag tror inte att Boris Johnson tror, ty, tycker att det ska bli någon kärnvapenkrig. Nej, det tror inte jag. Mm. Mm. Jag tror inte ens Biden tycker det. Jag är inte mm. riktigt säker på att det egentligen finns någon som tycker det. Mm. Putin anklagar också USA för att instruera Ukrainas president Volodymyr Zelensky. och avvisa alla möjliga uppgifter. För det första är Zelenskyj en och för det andra så ja, är, är det ju sant då liksom att Neokons eller Rhinos och, och demokratgänget då, de försöker ju göra vad de kan för att Selenski inte ska sluta fred. Förstår kanske inte eller kan inte göra någonting åt saken De måste göra det de gör bara. Försöker de kanske för först och främst rädda sina egna arslen. Mm, men det blir ju svårt också. Ja. Mm. De sitter ju i en position nu som... Mm. Ja, om inte Selenski vinner så åker vi i hans mm. arslen. Ja. Och det var nog aldrig tänkt att han skulle vinna. Av det här, här påstådda fredsavtalet då som är avgörande för att stoppa den pågående krigföringen skulle ha resulterat i att Ukraina övergav sina planer på att gå med i NATO i utbyte mot att åter få territorier som förlorats i sammandrabbningarna med Ryssland. Och, ja, dessa anklagelser är också kategoriskt vedelagts av både Johnson och Arkamia, vilket har väckt ytterligare oro över den utdragna militära konflikten i regionen. Mm. Den måste hållas igång för det är massa annat som uh, stä ska städas. Uh. Dels det och dels för att bli av med massa jävla vapen och skit som du har ja, suttit ja, men tänk så här, det är lite som vi sa det förr, så jag ställde frågan lite retoriskt först. Där det här med att nacka Clinton direkt. Det går mm. inte, så Ska det ner på djupet? och Hur mycket handlar det här djupet om? här egentligen? Mm. Det, det är hela världen. Det är som liksom utrikesförvaltningar som är enorma alltså. Och all skit som finns i det där. Jag menar, det gäller bara att titta på den jävla brigaden Regeringskansliet. liksom. <laughs> Nej men det, alltså, det blir ju en fråga till slut om att men samma, det är ju samma grej som Trump ja. står inför. Det är, det, här, det är för mycket, det är för stort. Du kan inte kasta ut allt på en gång. Det måste få ta tid. Det är ju det, liksom. Annars... Så, det, ja, det bara är så. Då, jag håller det högst troligt, eller det är väldigt högst troligt att det var nog fan det bästa sättet. Den här situationen vi som mänsklighet har satt oss i skulle kunna lösas utan totalt kaos. Ja, men så. Mm. Men om man betänker det som vi beskriver det här med djupa staten och hur länge de har hållit på och etablerat sig och så. Ja, mm. Det tror man... du inte bort på en kvart. Nej. Det, det, det fattar ju en som helst. Ja det, ja, så, det är ja. helt otroligt alltså. Ja och, och så... sådär, jag är oerhört tacksam över att vi fick den här chansen. Jag tror inte alls det skulle bli på det här sättet för tio år sedan. Nej, nej, nej. Nej, alltså jag har nog liksom en sån här flott Bryl som det här var, det var ju liksom ett... Jag menar nu är det ju så, vi kommer ju till det snart här det här med, nu är det svenska militärer som ställer sig upp och säger då liksom att det här, ja nu ska vi ju åka till Adenviken och kriga liksom. Vi har inga båtar och vi har ingen som vill heller men det är ju inte det det är frågan om. Nu är det ju liksom, nu är det t-sagt liksom. Mm -hmm. Nu är det någon som gjorde. Ja. Har de ställt upp på oss och tagit med oss i Nato då? Ja, vad, vad finns det att diskutera? Du är väl om de säger det då? Ja. Det är det väl antar jag. Ja jag antar det. Eller är det någon annan som ja, det... ska Ska någon annan ja, någon åka annan. dö för svenska? skulle? Vem är det som ska åka och dö då? Och varför? Och resten av världen som vanligt. Ja, alltså kommentatorsfälten på de artiklarna, det kan man säga så här, det, det lämnar en del över önska. Alltså. Det, det är lite mm. grann det där, ja, men det, det är någonstans det är, finns en idé om att vi svenskar är lite så alltså det, oh. och, och det, jävla alltså det är så jävla äckligt den här avsaknaden av offervilja för andra. Liksom. Mm. Det var ju liksom en, en sak som ja, så att säga, var bra med dörrvaktsverksamhet och sådär. Liksom. Det, det var ju ofta sådär liksom att när det bar av då skulle man ju helst inte ha några stycken där som bara fukta ur. Liksom. Då kunde det, bli fan jävla, det kunde ju bli jävligt farligt. Liksom. Ja. Tråkigt. Det är ju samma... där, liksom. ja, det är, det är liknande grej med, med hockeyklubbar. Ja, är... ja. Ja, ser, du, ser du någon i din egen klubb som är... Det, du frågar inte varför, du hjälper det är inte. Vare så han har rätt eller fel. Mm. Vilket är lite sådär alltså. Det är därligt, men det är så det fungerar. Mm. Det är väl det som är själva poängen med det här jävla klubbbildandet och ja, klambildandet. Och, mm. och, och Ross... Det är väl det som också bygger, ja. bygger Men Vem fan gillar människor som fuktar ur när det gäller? Värdelöst Värdelöst. Rosatom. Speciellt. Ja. Ja. Det det. Uranium One, Hillary Clinton. Mm. Sam mm. of Super Bowl. Tja. Tja. Det ser ut att kunna bli händelserikt nästa vecka med. Ah. Ah. Ja, det kom ju rätt mycket. Det var, alltså, jag, jag tycker det blev rätt mycket ljus över folkbildningsprojektet i och med den här. Ja, det, äh, den ah. där kom precis när den skulle. Ja, ah, fy fan ja alltså. Det man mm. riktigt ser det, är som kuggar som man... Ja. In i varandra. ja. Det var hur bra som helst alltså. Ja. Fantastiskt. Ja. ja. Det finns ingen framgång utan motgång. Seppo önskar alla framgång med personlig utveckling i egen takt. Det tackar vi för alltså. Mm. Och ja. Det är ju en mängd sådana här artiklar och om... Ja. Alltså hur mycket uppmärksamhet hade man ens kunnat dra till någonting i relation till det här? alltså. Jag menar, man får för fan inte... Ja men säg att det skulle bli en halv miljard människor. Mm. Ja. Det är fan en hel del det alltså. Det är ganska många. Ja. Men bara intervjun han gjorde med Trump som ligger på, på X också. Det över 200 miljoner. Mm, mm. Det är fan många människor. Ja. Mm. Och sen har vi en liten AI-bild där med ett stort rö rött stolpiller. Ja. <laughs> ja det kan man ju tänka sig. Ja men här, den är väl ganska välbeskriven. Alltså det, det, man kan ju se den här intervjun nu som ett piller för mm. folk att mm. Och om de inte gör det så kommer de Och få det uppkört i arslet till slut som ett stolpiller. Man var som de vill eller inte. Ja men det är ju så alltså. Ja. Det där röda pillret är alltså verkligheten. Mm. Ja. Och, och det är alltså i anledning av den här intervjun i natt då, som den här bilden togs fram. Ja, ja han, kan han. han kan han. ja Mm. Ja. ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja. ja. Och sen åkte Concordia. Mm, vad var det för någonting? Anrika rederiet Concordia för sista <hör> gången Och mm. Nasdaq i Stockholm av förr födelsedag 84. Ja, de hade ju väldigt stora tankbåtar länge och så. Stena var ju som sagt var inblandade. Jaha. Hela tiden. Ja. Men det, jag, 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 jag ska inte svära på det, men jag mig att det måste säga Mycket mycket svenskflaggat. Mm. Hela tiden. Och det är 80, 84, de bildade ju, de bilder ju sjöss 81. Det är alltså, dinjen av varvskris och allt sånt där. Ja. när Johansson där på, Körn och, på Mm. Ove Norberg tycker att ställa Polaris plockar ju också hem saker. Ja. Jo, då, jag har jobbat med en båt som heter Vinga Polaris. Mm. Inga tank. Mm. Ja. <laughs> och och Tacke Karlsson träffade då Edward Snowden också. Mm, jorda. Mm. Jorda. Dock så, ah, vad, vi, vad det sägs i alla fall, så blev det ingen intervju där. Nej. Nej. Men, men han, han träffade ju Tara Reed också. Ja. Gjorde det gjorde han inte mm. med. Ja. Tydligen. Får se när det kommer. Snowden är ändå mer oh, intressant. ja Tara Reed, hade hon någonting att göra med Joe Biden? Ja, ah, det var Joe Biden. Hon anklagar Joe Biden för att Ja, det var våldtatt, eller sexuella trakasserier i alla fall mm. på något sätt. Och så, så ja, han, kände hon sig, han är ju så lite sig... Ja, men han är ju lite snufsig sådär. Ja, visst, det är en charmig ja. Ja. Mm. ja. fan vet du? Ja, jag vill lite vita. Jag ja, men, jag. men alltså... Varför underrättelsetjänst att konstruera den legenden? Mm. Ja, det, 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 det är ingen svår grej alltså. Mm. Man ja, det vet ju se. inte alltså. Det... Nej det gör man inte. Äh. Det gör man inte. Ja. Man vet hur man kan tänka så att det är men mycket mer än så vet man inte. Ja. Ja du. Mm. Konspirationsteoretiker eller komiker ja. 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 Jag skrev så här faktiskt igår. Innan, innan intervjun var mm. Jag postade en bild på en papegoja och så står det så här. Your argument is invalid because I am louder. Ja. Mm. Mm. <laughs> Glöm nu inte att inför hans intervju här med Putin att Hacke Karlsson är en nyttig idiot som har gått från att vara en respekterad journalist på Fox till en konspirationsteoretiker på den sociala plattformen X som ägs av den mycket opolitliga och fackfientliga Musk. Och där hans intervju med Trump är uppe över 200 miljoner visningar. Till skillnad från de 3-4 miljoner han nådde som mest på Fax. Att Putin är en galen diktator med kalla ögon behöver naturligtvis inte med, ingen med normal svensk begåvningsförmåga påminnas om. Det, det vet vi ju. Det slog mig på par gånger när jag tittade på intervjun så faktiskt att jag skulle inte på mig nästa tröja varje gång jag såg Putins kalla ögon. Ja, faktiskt. Alltså. Ja. Och Tucker Carlson frågar ju Putin om han ansåg att Joe Biden vann rättmätigt. Liksom. Och, och mm. Han vill inte lägga sig i amerikansk inrikespolitik. men han kunde ändå drista till att säga att hans ambassad hade rapporterat att den amerikanska södra gränsen sköttes bättre än valet 2020. Jag vet inte, Tröcker kanske missade det när när den senaste omgången ryska historieböcker står rätt upp och ner. Att det var valfusk i 2020 borta <laughs> i så Det är ju möjligt att missarna, jag vet inte Ja, det, det kan man ju inte svära. Nej, sig det vet ju inte jag. Nej, nej, precis. Alltså. Nu är det var ett tag sedan jag pratade med alltså, ja. just... honom Dåliga minnet, där Joe Biden då han förvärvade <laughs> hemligstämplade dokument och det gör helt enkelt ingenting för han är en välmenande man med dåligt minne, gammal i och för sig. Då, ja. sådär, så det, ja. Hans indianamn är numera eh, Dåliga minnet. Ja, ja. Mm. ja och Ikea stänger två butiker för att kunna expandera. Ja. Ja. Fink. Ja. ja. Nej, jag vet inte det. Då gör de det. Gör det. Ja. På oh, ja. nu... tal om dem, men alltså, som du vet så har ju en svärmor när det kollade det där. Ja. Kanske över Ikea mm. tidigt. Mm. Där har de byggt ett nytt sånt där skitstort lite annorlunda självservice grejer ja. Det, första. det har ju varit väldigt försenat men det har tydligen kommit igång nu. Det igen. Uh -huh. Men det var ingen klang och det bara smögs upp tydligen. Nu kommer slakten mm. inom svensk industri. Som vi har väntat. Uh -huh. Ja. Ja, det här blir ju roligt. Uh -huh. VD Martin Lundstedt, ja, Volvo. Mm. Mm. De ja. som satsar på elbilar. Ja, just det. Mm. Mm. Samtidigt som hela jävla proppen går ur elbilsmarknaden. Second hand-marknaden, finns massa elbilar som ja. är billiga på Blocket, vad jag förstår. Ja. Konstigt. Konstigt. Så att inte hur dåligt det går för vindkraften och den här markbygden. Märkligt. Vilka märkligt. förluster de gör alltså. Ja. ja. ja otur. Ja. Det är väl Och till det Paula där som Ja. TV4 angående Tucker-intervjun. Jag tycker inte ni ska titta där på den. Alltså, titta på sammandraget imorgon istället. Och, och vad i helvete menar de med det då? ja Om några sammandragningar eller nåt. Jag vet inte. Ja, ja. Ja. Och, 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 vad, vad blir för resultat av att de säger en sån här mm, grej? Ja, det blir ju naturligtvis att alla bara tittar på sammandraget och ingen tycker att det är konstigt att de säger så. Och det förstår hon. Ja, det kanske också kanske blir så att hon istället eh, inte tycker hon är så skärpt liksom, och, och tittar på den här istället. Jag skulle säga att tittarsiffrorna går i taket av en sån här grej. Skulle det kunna bli så. Kan? Ja. <laughs> Nej, det är helt som, vad fan ska man säga, alla gör vad de ska. Vad det, verkar. Ja. det är fan helt makalöst. Ja. Tjusigt. Mm. Och Roger Stone lägger sig i och flinar glatt. Liksom. Ja, vad ska vi säga? Mm. Det, är han, det är han väl upp. Ja, Urban Andersson säger så här. Det ser ut att bli ett maratonmys imorgon om inte Karl hittar snabbaste vägen mellan nyheterna förstås. Ska vi gissa på under tre timmar? Frågetecken. Ja. För han kommer aldrig bryta före mållinjen utan kamp som vi alla vet. Det är ju sant. Vi kämpar mot klockan och tiden nu. <laughs> ja. alla Så... ja, precis alltså. <laughs> Ecuador ber i panik om ett brådskande möte med Ryssland. Och, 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 ja, det var jättekonstigt. Man, man ville då att det var någon sanktionshistoria där. Och, ja, Väldigt märkligt. Jo, jo, de gav ju vapen till Ukraina. Och det ja. inget. så fick de nya amerikanska vapen. Ja. Det var bara gamla rysk ja. skrot. Ändå. Så då helt plötsligt att Ryssland puckelflugor Ja, just det. Ecuador. Och vet du vad mer? Nej. Så de hade sån jävla tur, ryssarna, alltså. Hela, för det var ganska mycket bananer. Alltså. Aha. Men de hade sån tur som de hittade en annan importör de kunde köpa ifrån istället. Mm. Det är lite värre för Ecuador då, då, för de kan hittar ingen annan köpare. Mm. Inte. Mm. Vilken otur alltså. Ja, verkligen. Oh. Okay. Mm. Man skulle ju nästan kunna säga att det ser nästan riggat ut. Alltså, hela, det, det kan man säga, det är ju någonting som följt inte kanske i allmänhet vet så mycket om som de kan kolla upp. Kolla upp det här Fruit Company och och, dans och grejer ja. i Sydamerika. Chiquita och Banan. Det, mm. det läggs verkligen grunden på något sätt för det företagsklimat vi har idag. Mm, mm, mm. Det kan man säga. Va? Det är en riktig mm. föregångare den här processen. Mm. Ja. Mycket otrevlig bit mm. historia. Ja och så kommer den här krigsinsatsen alltså där man har konstaterat att det kan vara farligt med krig alltså. Va? <laughs> jo, ja, faktiskt. Ja. Hur då? Ja, det vet jag inte exakt men det kan, jag, jag har hört det. Ja. Nu, och jag har dessutom en känsla av att den svenska allmänna självbildsrevisionen kommer att tvingas ta en jävla fart där. Och Man varnar för en jätterisk med USA-insatsen och våra krigsfartyg kan sänkas. Ex-officeren USA förväntar sig hjälp vare sig vi vill eller inte. Regeringen vill att Sverige deltar i USAs insats i Röda havet. Det är vad USA förväntar sig vare sig vi vill eller inte och att riskerna är högre än någonsin enligt detta officeren Robert Kargel. Det skulle kunna sluta med att svenska fartyg sänks med man och allt. Det är ett spel med höga insatser säger han alltså. Och USA, ja, USA vill få Sverige att gå mer i insats i Röda havet enligt den tidigare officeren Robert med medför detta stora risker och kan sluta med att svenska fartyg ja, blir sänkta helt enkelt. Mm. Ja Delaktighet i insatsen beror på att alliansen med NATO också har ett pris. USA förväntar sig att Sverige ska betala trots att insatsen kan vara mer riskfylld än vad Sverige är beredd på. Ja men man kan nog inte liksom gå in i en sån här allians och, och bara ställa upp så mycket man själv som man är beredd liksom. Nej men det verkar jävla svenskt inställt på något sätt. Ja. Faktiskt, jag alltså. går med så, men jag, jag ska mm. ut mer än vad jag, vad jag ger. Om ja. alla gör så, hur fan går det då? Ja. Det är lite som stå och staten. Alla, ska, alla vill ha mer mm. än vad de vill ge. Ja, det är konstigt, alltså. Ja. Mm. Hur nu ska det ska gå till om ingen ger, utan alla främst inriktar på tog? Ja. <laughs> ja, ja. ja speciellt, alltså. Mm. Hyfsat <laughs> så, alltså, då. Mm. Ja, ja det, det är ju liksom ett helt annat klimat, alltså. Sveriges nya roll i världen alltså. Ja. Samtidigt är det ju lite bedrövligt kan jag tycka, att det måste komma en artikel i Aftonbladet som förklarar för befolkningen att våra krigsfartyg kan sänkas om vi skickar dem till krigsplatsen. Ja. Va? Nej, är det sant? Ja. Jag har ingen tänkt på det? Ja, jag vet inte. Det är, det är lite, konstigt. Det är lite pinsamt. Det kan jag tycka. Ja. Men ja, det är som det är. Ja. Sen kan jag tycka det är pinsamt som helst. Eller inte ja. Det är inte någonting som vi ska diskutera egentligen med USA då, utan vi bara förväntas göra det. Alltså. Och tidigare hade vi kunnat anpassa inpass, in, insatser efter förmåga och vilka risker vi vill ta. Nu är det ett helt annat spel alltså. Och det blir ett bryskt uppvaknande och det finns förväntningar på att saker ska göras trots att man inte är byxad för det. Trots att man helst inte skulle vilja. Mm. Då kanske man inte skulle gått med? Nej men, kanske alltså. Ja, <laughs> fan, men kanske. Ja. Jag vill inte spela ishockey men jag går med i en ishockeyklubb ändå. Ja. Ja. Nej, det, det är liksom... Jag vill ja. När man tar upp spelet i den här nivån och för vi förväntar oss att alla andra ska lägga tryck på Erdogan och Orban så finns det en minst lika stor förväntan tillbaka. Vi har fått förfrågningar om att delta i operationen förut men då har vi kunnat välja nivån, det finns inte längre. Nej. Men då? vi har ju Global Eye ja. och det är NATO-kompatibelt. Är, ja. varför, varför är det inte vi som bestämmer? Ja, det vet man ju inte hur det är med det. Det gör man, det är för att inte vi är med. Ja. Ja. Men så fort vi är med då behöver vi bestämma. Ja, ja det är det väl ungefär, det skulle, om, ska det behöva gå så långt så kommer det naturligtvis att gå så långt. Men, ja. men man tycker ju liksom att det... Måste, måste ja det bli. tycker man. Ja. Det gör man faktiskt. Oh, ja, är det blir bra. Inte. Oh. Lite kul är det. Mm. Och den 7 februari avslutades naturligtvis nästa steg i farsen Svensk utredning om sabotage av gasledningen Nord Stream. Mm. Och åklagarmyndigheten beslutade att ställa in ytterligare utredning med hänvisning till bristen på svensk jurisdiktion. Han var väl inne på det där lite igår också, var han inte det? Putin eller... Jo, det var, jo, något för sen, för ja, det var, var någonting. Jo, jo tack. Det fråga. ju rätt du. Ja, just det. det så var ja. det. Ja. Och det vill absolut. han inte ta. Han vill inte uttala sig om det. Nej, så, var så, så. det var inte läge just nu. Det var inte läge just nu, Precis. Det kommer. Alltså. Ja. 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 Han var väl nöjd med vad Sarako. Nej, vad heter hon? Sakarova heter honom. Ja, Sakarova ja. Precis. Sakarova. <laughs> Mm. Jag är alltid, alltid lika stolt över mig själv varje gång jag kommer ihåg. Det framhålls särskilt att det under utredningen eh, förekommit gott internationellt samarbete med flera länder, i första hand med Danmark och Tyskland, under vilken den ryska sidan inte fick någon information om hur det svenska utredningen fortskrider, än mindre dess detaljer. Och, ja, först motiveras då nedläggningen av utredningen med att Sverige inte verkar ha något med det här att göra. Å andra sidan anmäler man då glatt eh, att den som har anknytning till utredningen inte fått något från det under utredningarna. Så alltså, jag vet inte. Konstigt. Nu kommer jag ihåg vad Putin, Putin hur han kommenterade förresten. Mm -hmm. ja, det var inte bara orsak man skulle kolla efter här, vilka orsaker gör det utan också vilka som hade kapaciteten. Just det, det var det. Så var det, Så var det ja. Det var på ja, en, ja. Ja. Mm. Och så, men där låg ju Belos och Skvall på ett par ett tag innan. Ja, så är det ju sagt. Ja. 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 Det är konstigt. Det, det är ingen fars i alla fall. Det är ett mentalsjukhus, hävdar jag, och... Låt mig ja. påminna er om hur nitiskt myndigheterna i det svenska riket engagerar sig i historien om vi Det var det jag var inne på. Det var ja. inte Lavrov. Det var Eh, alltså Sakkarov. Just det, ja, det var det vi pratade om igår. Och, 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 ja, ja. och vad gjorde de då? De använde ett forskningslaboratorium vid Försvarsforskningsinstitut i Umeå. Eh, hade det detta något med det officiella Stockholm att göra? Absolut inte. Och... Sabotaget mot Nord Stream skedde även i den svenska ekonomiska zonen och även i den svenska ekonomiska enheters intresse påverkades. Alltså. Mm. De blev förluster som en konsekvens av det där. Mm. Och det här med Novitjokit är ju uppe då I, i liksom andra, så det gäller ju äh... Söderhamn. Ja det kan ju vara det och sen så kan det ju vara det här med mm. där karolinska historierna, ja. kan det vara virus? Kan det vara... Och, och sen den här, vad heter det? Porton port port Down? Port down. Vad heter det? Ja det är England det. Ja. Ja, ja. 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 Och det är Skripal och det här. Det är ju där Lavrov då frågar då hur han undrar hur Sverige har haft och liksom fått sina referensvärden när man har analyserat fram att det var Novi Chok, som Novi Chok, ja, ja. ja, det var men det hade ju även han, han hade ju det i kalsongerna också förresten. Han... Ja. Va, ja, det stämmer. Va, det var ja. någon jävel som hade det i kalsongerna. Ja, men det var ju Navalnyj. Var det han? Ja, det var jag, det var Navalnyj nu Ja, han hade ju Novitjok i Så, dämparna det. där vet du. Jajamän. Ja. Så, det fan var... Ja, men oh. alltså. Ja, men ungefär ja. ja, men... Ja. <laughs> ja, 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 det här är ingen fast mm. mentalsjukhus. Ja, det är fan ja. inte utan alltså. Här Porton här fall... down. Porton oh, right? down, ja. Porton port down, port det. down ja. Så heter det, ja. down. Ja. I det här fallet visar de svenska myndigheterna, den ska ni slå upp den anläggningen och ja. titta på. Men det är det, det som man säger, så den är berättar en hel del alltså. Ja, den finns ja. på bloggen också. Ja. På, Sök 'porton down' på bloggen så hittar mm, ni ja. I det här fallet visar de svenska myndigheterna eh, ja, inledningsvis hur lättsinnigt de har för avsikt att få saker att avsluta. Det finns bara en förklaring. Rädslan för att avslöja sanningen om vad som faktiskt hände med Nord Streams anläggning alltså i den svenska ekonomiska zonen. Om förövarna av denna terrorattack och beställarna. Ja, vad ska man säga? Nu snodde du fan min replik. <laughs> ja, just det, precis. Jag lov, sa att du inte fick säga så där. Alltså. Ja, det är inte så utvecklande. <laughs> nej, jag håller med dig. Nej, nej alltså, det är klart att jag... Eftersom jag ja, uppmanar dig att låta bli och säga det så, så det är det klart att jag fläskar på med liksom. det själv. Ja, ja du ja. Ja, ja, ja. Ja, är kanon. Ja. <laughs> Ja, och tyska myndigheter överväger möjligheten att förstatliga tillgångarna i Rosneft. Jag vet inte. De som säljer kärnbränslet i Egypten också. Ja, just det. De som köpte Raining One också. Ja, just det. Rosatom ja också. Ja, det var det också. Ja, men ryska företag Och de köpte ju även ryska hangarfartyg av Frankrike. Fast utan helikopter. Jaha. Egypt, Egypten, ja. Ja, just det. Egypten. Ja. ja. Men de fick ju köpa de här. Ah, ja. Visst, ja. Det. Ja. det var ju konstigt. <laughs> ja det var konstigt. Då. <laughs> var liksom... ja. Men de är nog bra att ha nu där nere. Kan man säga. kan säga att helikoptrarna i vapensystemet de byggde båtarna efter just den helikoptermodellen. alltså. Mm. Ja. Så har jag förstått mm. Och sen fick Egypten köpa dem då när Ryssland inte fick köpa dem. Fast mm. utan helikoptrar. Ja, för det hade de inga. Men sen ja, helt tiden... men det hade de. Hade, de, hade, de skulle licens tillverka, så där. Det var massa sånt. Men det slutade med att de fick köpa helikoptrar av och Ryssland. Ja, och Ryssland oh, det. Så det. Så. Ja. Och det var inte så där skevt dyrt heller. Nej. Ja, det, det står om det på blanken också. Ja. Ja, är. Det... Ja. Och Egypten är ju centralt där nere, det får man inte glömma. Det de ja, det man inte man glömma alltså. Nej, det får man inte göra Det är de som kontrollerar Suezkanalen och det är, de har dessutom en helvetes massa människor. Alltså. Medborgare. Mm. Ja. ja. Det är inte så många länder på jorden som har fler eh, människor än vad det var, blir tittare på den där. <laughs> det nej, men djuren. så kan, man, nej, så kan ja. man säga. Definitivt. Det är ja. inte många länder. Ja. Ja. Och, och marinchefen. Eh, ja, hon är överraskad av det här med, med att eh, skicka fartyg till Röda havet. Mm. Jag tror att det är folkbildning. Det ser mer och mer så ut faktiskt. Ja. Mm. Mm. Tack och lov. Man kan säga att eh, den svenska militären och polisen mm. måste avpolitiseras. Mm. Mm. Det måste den göra. Ja, visst. Och Jag tror att det kommer bli en förvaltningsuppdrag. Vi kan inte ha det så här. Alltså. Nej, vi är ju trots allt där vi är. Ja, men bara det att folk, alltså militär och sånt står i tv och uttalar sig... I, i, som, som, inom den politiska sfären. Mm. Jag menar, man kan ju säga att det är ju fan kategoriskt olämpligt, helt enkelt. Ja, alltså, de är väl åtskilda åt av en anledning, som jag förstår det. Ja, men... <laughs> ja, men... Eller vi, kanske, vi kanske ska ha en militär och en politisk militär? Då. Alla politiska partier mm. kanske? Ska ha ja. länge, Ja, Alla kan jag ha en egen politisk polis också. Så why not, why not, why not? Mm. Politiska polisen är ju faktiskt, vi har ju redan det så mm. vitt jag förstår mm. så på fortfarande mm. Mm. under inrikesministerns... Ja, hur det ja. är nu. Dagsformen. Det är det, jag ja, vet jag visst vet fan det. så va, men det, det är ändå så. Och fläskeffekten och priserna fortsätter att falla i Kina på fläsket. Och, mm. och undligt som fan alltså. De verkar ha deflation där. Jag vet inte. Alltså ett, i, i sänkning ja. Kanske ett utflöde av betalningsmedel skapar en minskande mängd betalningsmedel som cirkulerar. Det kan man ju tänka sig. Ja. Kanske denna minskande cirkulerande mängd betalningsmedel skapar en stagnerande ekonomisk aktivitet. Ja, finns det färre viktigt. pengar kan det inte vara lika många transaktioner och klart man ju ta upp transaktionshastigheten men det mm. är ju liksom inte Ja jag vet inte hur långsamt de här transaktionerna går i Syber Man kan väl säga att kan, kan du få transaktionerna att gå tillräckligt fort så räcker det en enda krona i hela ekonomin. Mm. Bara ni är överallt samtidigt så... Ja har ni inga precis. Alltså. <laughs> ja. Och då blir väl frågan då kanske möjligen om handeln faktiskt måste anpassa sig till efterfrågan. Alltså. Ja eller om de kan täcka de höga priserna. Finns det i... ingen som... Ja det kan, kan de ju försöka göra så mycket ja, de kan exakt, och det gör de ju så mycket de kan. Exakt. Alltid. Ja. Mm. Men, men... Så när de väl sänker priserna då, vad tyder det på? För De gör business för att tjäna så alltså mycket som möjligt. Ja. Ja. Kan de höja så höjer de, och sänker de så gör de det för de måste. Mm. Det är ju mm. så det är. Det är jättesvårt Spår. att förstå. faktiskt. Ja, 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 det där är helt obegripligt. Mm. Jag är inte säker på att någon förstår sånt. faktiskt. Mm. Nej, det är, jag tror inte det. Alltså. <laughs> ja, det är svår, mm. svår, svår, svår. Ja, det är vi vid Louise Brown där som är en oerhört märklig artikel alltså. Ja. Mm. Och eh, det var väl en from förhoppning det där eh, kanske, att tro att det var... Jag vet inte, men nu har en kund hon i alla fall inte namnet på finansmarknadsministern där. Och, och han heter Niklas Wykman, det har inte hon riktigt förstått verkar det som. Och... Sen är hon i övrigt så att det slapp i formuleringen helt plötsligt. Så man vet ju inte riktigt. Hon är ju, hon är ju ändå jurist alltså. Oh. Hon har, har varit det ett tag. Ja. Oh. Men alltså att, att hon det. är korruptionsexpert mm. alltså. Jag vet inte fan alltså. Det är ju lite, inte det... Ja. Oh. Antingen, så. Oh. Hon, hon sitter ju på den position hon sitter för någonting ska exponeras på något sätt. Ja. Oh. Så, så, Sen har gjort och inte har gjort och kommer att få göra därför det lär vi få mm. observera. Ja. faktiskt. Men det är där det stärkte väl inte hennes Nej det gjorde ju inte det faktiskt. sida staketet. Mm. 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 Nej, det gjorde det inte alltså. Och som sagt, skicka militär till Röda havet det är ju vad det är. Va? Mm. Och den här cyberattacken gjorde att hela myndighetens diarium borta då när det gäller statliga myndigheter för tandvårds och läkemedelsförmånsverket, TLV alltså. Hela diariet med alla myndigheters handlingar är borta efter ryska hackerattacken. Ja. Ja okej, då vet vi det. Och. Gunnar vi, vill, vill liksom att klädstilen ska räcka för vissa Man skulle ju kunna tänka sig att den i praktiskt då med de här zigenartanterna till exempel som snor vad fan mm. som helst alltså mm. under kjolarna. Ja, och, och den som inte har fattat att man smugglar vapen i barnvagnarna får ju liksom... Ja. ja men får väl mm. låta bli Och därför, därför vill naturligtvis Strömer då att man ska kunna... Eller Strömer att man eh, ja, ska kunna gå igenom, visitera barnen helt enkelt. Mm. Mm. Ja faktiskt. Man kan väl säga att polisstaten växer fram så som ja, mm. vi pratade om för ett gäng mm. år sedan. Det gör det. Men ja. då när jag pratade om polisstaten mer än vad gör gör idag så, ja. så misstänkte jag att det skulle sitta på några andra bakom ratten. Mm. Både praktiskt och... Mm. Ja, och jag måste ju ge Svenska Dagbladet det här men när man säger någonting på mysen. Så kommer ju det här då ja, på kvällen efter då kommer det en artikel. Och det här var en grej som kom eh, ja, efter förra myset. Då jag pratade om det där med att han kunde åka i fängelse och så vidare. Mm. Och, och, och vinna från eller men jag tog upp det mm. specifikt då. Sådär. Och, och det här blev ju jävligt grymt då. Så, eh, samma två män som i förra valet, eh, båda långt över pensionsåldern, som gör upp om presidentposten. Men en SVT-läsare ställer frågan, eh, som ringar in dramatiken, vad händer om Donald Trump döms för brott då? Och en expert säger som så att Trump kan vinna valet från sin fängelsecell alltså. Ja och eh, det, det var ju tur att de, de, någon skrev in om det där. Menar. Ja, jävlar. Ja, det mm. hur, hur, tur tror... att någon kom på den tanken. Ja, hur troligt För är det? Det klarar ju inte SVT själva. Är... Nej, hur troligt är det egentligen att Donald Trump fälls i någon av de många rätt, rättsprocesserna? Vad innebär det då? Ja, det är en relevant fråga. Ja, Det ringer på sätt och vis in mycket av årets amerikanska presidentval handlar om. Vid en snabb tid kan valkampanjen än så länge kännas som en gäspning. Alla tror att Donald Trump blir Republikanernas presidentkandidat. Mm. I så fall möter han Joe Biden i november igen. 2020 i pris. men skillnaden att båda farbröderna är fyra år äldre. För gamla tycker de flesta väljarna. Ja. Men Trump riskerar att dömas till fängelse eventuellt före I början av februari stod det klart att han inte har åtalsimmunitet. Ingenting liknande har någonsin hänt i USAs historia. Republikanern är... Republikanernas favorit är brottsåtalet på 91 punkter i fyra åtal. Inklusive för misstanken att han försökte behålla makten efter förlorad. Och de här grejerna är ju liksom men, men principiellt då alltså. I, I januari dömdes han även till 83 miljoner dollar i förtal av, av, av böter alltså mot eh, skribenten E.J. Carroll ah, och Trumps företag ja, eh, har även fällts för bedrägeri. Mm. Så hur går det med brottsavtalen mot Trump? Ja, låt oss reda ut det här. Det är, ja, ett åtal i Georgia för valfusk alltså och de här kan man ju rabbla upp då. Och, och, de är ju liksom lika ihåliga som jag vet inte var. Alltså. Mm. Och Trump han förnekar brott Alltså och... i alla de här sakerna. Och, och... ja, det, det kommer ju inte och man går, går igenom de här och det kan vem som helst läsa innantill. Då, att, ja. Det där är väldigt fluffigt helt enkelt. Alltså. Det är inte helt malang, ja. Ja. Alltså. Nej Nej, nej. Och, och det kommer ju inte att bli rättegångar så här i samma utsträckning som den där. Den där målet på att vittra sönder hela grejen. Mm. Men, men, Samtidigt här... som den skrivs, mm. artikeln alltså. Ja, ja, ja. Då blir den inaktuell. Ja, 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 ja. Mm. Mm. Ja, vissa amerikaner som inte vill se Trump i en rematch med Biden i november hoppas på att målet om valfusk hinner generera en fällande dom före valet. Skälet är delvis att en del opinionsmätningar visar att en fällande dom skulle kunna minska stödet för Trump även bland republikanska väljare. Ja, jag undrar det. Ja, ja Faktiskt. det undrar. Ja, jag. I den den och då, och det här, här kommer en otroligt bra skrivning. Alltså. Jag trodde, jag, när jag läste, läste artikeln, kommer jag kommer aldrig komma ihåg att ta upp den. Nu hade jag bara tur. Alltså. Det här är bra. Det här är bra säger I en vallokalsundersökning i Iowa, under slagskeppet, alltså, ja, svarade en av tre republikanska väljare att Trump, om han döms för brott, är anfitt okvalificerad för presidentposten Alltså två tredjedelar tycker att det är skit samma om man torskar. Mm. Ja. Och en tredjedel liksom ja. Då är, då är, då, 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 då... Och torskaren inte tycker väl alla att han är då lämplig? Ja det får man väl gå ifrån. Ja. Ja, men, det, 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 alltså, bara, skri, bara skriva en sån vändning en av tre. Mm. Ja. Om man torskar ja. Mm. ja. ja det, det, det är nog helt fantastiskt alltså. Och ett sätt att fundera kring frågan om politiska åtal är att studera bevisningen. Det finns kända fakta som styrker att Trump eh, försökte fuska. Eh, exempelvis i form av hans samtal till Georgia Raffensperger där då, för att få fler väljarröster. Uh. Det är vad de har som argument, alltså. uh. Ja, men Det kommer nog inte att hålla så länge till. Uh. Och, och, och Hade han en plan också att skicka falska lektorsröster till Washington? Alltså det ska så avgöras om detta är brottsligt eller inte. Uh. Ja, jag vet inte. Kan, kan det ta, ha tagit sikte på något annat, tror du? Ja, mm. Det kan ta sikte på flera saker, naturligtvis. Tror du det finns några fal falska röstsedlar? Om ja, det finns falska röstsedlar? Ja, i 2020-valet. I 2020-valet? Ja. Ja, jag gör ju det, vet ja. Mm. ja. Jag tror det också. Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. Ja, det kan finnas politiska motiv, men det kan också visa sig bli ohållbart att argumentera mot åtal och rättegång. Uh, oavsett vilket parti åklagaren tillhör, om bevisen visar sig vara tillräckligt starka. Uh. och Det får vi reda på i samband med att en rättegång startar. När det nu kan bli avslutas artikeln. Mm. Ja Ja, det är ju lite löjligt. Och ja, det är ju inte typ och trumpeter och klang och jubel. Jag tycker nej, alltså... äh. Det är det ju fan inte. Äh. Det skaver och så vidare. Ja. Mm. Och all den, all den här strulet runt äh, ja, Torsten Jansson som var på bild med GV och Kosta Boda ja. och Nevs och Evergrande och ja. oh, Ravan och så vi... Ja. Jävlar vad de har hållit på Röv. Aha, Ja. Mm. Så är det. Mm. Peter Påke Wallen, där PVR Racing. Halva gänget i rånare som körde <laughs> Ja. De är duktiga på att köra bil igen. Ja, Ja, ja brukar det, vara så. det var ju så förr. Alltså. Ja, nu är det elektroniska betalningsmedel. Så det. Ja. Norge går emot Israel alltså. Det gjorde man innan Utöja också. Okej. Okay. Det är. Mm. Den djupa staten. Mossad. Hamas. Bering Breivik. Bering Breivik gillar väl inte Hamas? Det var ju dem man gav sig på där. Va? Det vågar inte jag små på. Var inte det någon muslimsk sosse-sammankomst där? Ja, jag är svindålig. De där ungarna som, ungarna som blev skjutna? Ja, jag vet. Jag har massor ja. ungar som har med där, och, eller ungdomar. Och, ja, visst, mm. Det vet jag så. Men det är ungefär jag... jag var inte intresserad av det begav Och det är mm. en sån där grej som jag inte har haft tid att sätta mig in riktigt. Ja, det var konstigt. Jag ja. undrar vad det där är, ja. Ja, du. Ja. Vill jag nog få reda på det också. Ja. Faktiskt, alltså. Så fler än du slipper undra. Ja, och nu, får vi, nu står det väl på här då att det, det ska liksom fastställas det här med om man får ställa upp då på något vis. Ja, då börjar väl också komma här. Finns det den djupa staten globalt? Ska den amerikanska militären skydda den amerikanska konstitutionen? Vem var eller är Ray Epps han som skriker att vi måste ta oss in i byggnaden och vad syns på övervakningsfilmerna som nu har offentliggjorts. Mm. Ja det är ju konstigt. För igår inleddes den här processen alltså om- eh, i Högsta domstolen om han kan stå på valsedeln eller inte. Mm. Hur en gång. Ja. Och Ja. Vad handlar det här om alltså? Under 2023 börjar amerikanska experter på konstitutionell rätt lyfta idén om att USAs grundlag konstitutionen förbjuder Donald Trump att ställa upp i ett val. Anledningen skulle vara att han har försök, hans försök att sitta kvar efter valförlusten 2020 och hans anhängares stormning av kongressen i januari 21. Och teorin bygger på tredje stycket, 14 tillägget till i grundlagen, där eh, ja, står det att den som är den att försvara konstitutionen och sen engagera sig i eller stödjer ett uppror mot samma, automatiskt är förbjuden att företräda USA. Lagt lagtexten här stammar från 1868 och skrevs in med syftning på konfederationen. Det är sydstater som bröt sig ut Amerikas Förenta stater för att de ville behålla slaverierna. Uh, vilket ledde till inbördeskriget 61 till 65 alltså. Uh. Det är ju konstigt. Uh. Paragrafen sällan används och aldrig i modern tid i samband med ett presidentval. Uh. Lagtexten saknar detaljer om hur ett sådant förbud ska verkställas i praktiken och vem ska göra det. Uh. De har provat det här i flera delstater och kommit fram till att 14 tillägget inte stoppar Trump. Men Colorado högsta domstol kom i december fram till att presidenten är förbjuden att stå på valsedeln där i november. Mm. Men det blev överklagat? Ja, det skulle upp till nu alltså. Mm. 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 Ja. Och, och slutsatsen mm. i det här då, det, det, det är väl liksom... Eh, man... Eh, vad ska man säga? Eh, Ja, det här är största valrelaterade mål på över 20 år. Alltså. Och eh, det bör kunna komma inom några dygn eller någon vecka från igår räknat. Då. Mm. Ja. Eh, chefsdomarna är, är, är etablerar sig som en institutionalist. Han förstår att om Högsta domstolen kliver in och avgör ett val är det ännu en spik i kistan för domstolen. Säger exåklagare och juridikprofessor Kim Wehle vid, univers ja, vid universitetet i Baltimore, eller Baltimore och eh, till Time. Då. Mm. Att alltså Högsta domstolen sitter i en rävsax. Alltså. Även om det finns juridiska skäl för att stoppa Trump så kan det finnas politiska för att inte göra det. Vad, vad är syftet med hela systemet egentligen? Det må Måste man kanske högsta domstolen ska inte vara politisk. Nej. Även om det finns politiska skäl så ska Högsta domstolen ja, bara hitta ja, ja. Precis alltså. Ska de, något... ska, de, ska de fälla på, av politiska skäl i så fall? Ja, ja, ja. Men, finns det ingen princip där borta? Har de missat det på SVD? Ja, det vet jag vet inte. Nej, det är inte kul att vara svensk journalist. Ja, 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 ja. Helt klart. Tråkigt för dem. Ja. Eller som Allan Persson skriver här. SVD. Dags att gå en kurs i grundläggande engelska och i en grundläggande analys. Ja. Mm. Ja. Det är skydda befolkningen och konstitutionen. är inte samma sak som vår högsta dömande instans inom maktdelningsprincipen. Alltså. Mm. Nej. Det är olika saker. Det är därför de har olika uppgift kanske. Hyllegravarna var ja. sådana. Det är tänkt ja. För att de liksom ska hålla koll på varann litegrann. Mm, mm. ja. ja, det där är ju... Människan mm, är ju mm. inte fullkomlig så det, det kan nog vara en bra mm. grej att ha. Ja. Och som sagt, Porton Down där och ja. Du hade ju senast, myset var också en artikel om detta ju och den avslutades då med att uh, ja, de kan göra det men de borde inte göra det. Det var något sånt där va? Det mm. var inte, var inte liven då som jag skrivit den? Jag kanske är ute och cyklar nu men jag hade med det här förra myset också. Ja. Just det där. Och ja som sagt Topphemligt Lab skapar ny brittiskt nytt supervapen då. Mm. Porton Down. Mm. Vapnet heter Dragon <laughs> ja. Och så har vi fryshaveriet på KI som garanterat är ja. någonting helt annat och mycket större. Ja. Ja. Och så fattas det vapen för en miljard i Ukraina. Och då vill Strömmer ha vistation på gatorna. Ja. Mm. Baserat på <laughs> Mm. Mm. Ja. Så ser det ja. ut. Ja, det kan man väl säga. Faktiskt. Det kan. Mm. Ja, det Så ser det ut just nu. Ja, en fantastisk tid är det. Ja, mycket. Ja. Och som sagt då, det var, ja, men det var en riktig vitamininjektion den här. Ja det tycker jag faktiskt också. Ja, Uppiggande, så otroligt alltså. Och migrationsministern, ja, folk som migrerar hit ska få det bättre än andra helt enkelt. Redan där får man ju nästan känslan av att... ja. Men alltså Varför, varför, varför säger inte Sverigedemokraterna någonting nu då? Därför de inte får loven nu. Nej. Nej. Ja. ja. Säpo kommer det det växa, växa, växa under kommande åren. Ja. Det kanske blir ett nytt det här. Ja det vet man ju inte riktigt. Jo det gör man faktiskt. För mm. har sagt att vi ska ja. vara ett superkonstland. Ja. Ukraina. USS Oklahoma var en av båtarna som sjönk i Pearl Harbor. Och Pearl Harbor var ju känt av Yamamoto eftersom han genomförde den där mm. övningen. Det här med jag med att han inte bombade oljecisterner mm. och allting där. Det var ju mm. så så makalöst. Något, uh. något annat som var konstigt det var att jag läste lite på oh, diverse artiklar om det här. och oh, oh, Han gör den här eh, Pearl Harbor-grejen då och så missar han den här uh. Uh. Men sen har han, gör han en massa andra små uh, attacker småattacker framgångsrik. Mm. Sådär i ett halvår ungefär. Men sen förstår du, helt plötsligt så har jänkarna en helt suverän mm. informationstillgång. Ja. Och ingenting han ska göra längre lyckas. Så det blev. Ja. ja. Men det var ju det här med Pearl Harbor det var ju de här flygplanen, vem tillhandahöll teknologin för det? Och, och så vidare. Och, och Sverige eller ja. Mm. Investor då sålde ju tungvatten till japansk atomforskning och tysk atomforskning. Båda startades i april 1939. Det är ju massa sådana grejer som är, det blir ju liksom fjomsigt. Ja, möjligt att sålde kanoner också. Ja men kanske. <laughs> kanske bara. Mm. Att jobba, man, så. Mm. Ja och som sagt Per Boman och Fredrik Lundberg har varit på jakt. Och vi får väl se. Eftersom det kommer upp då så vet vi att SCA är på väg upp i alla fall. För den mm. historien har vi inte sett det sista av. Garanterat inte alltså. Så är det nog. Ja. Det... Och Brakförlustfotot, Drakenbergs gamla firma Carlsberg, förlorade alla tillgångar i Ryssland. Och tråkigt foto du. Ja, oerhört, mm. Han får väl fäkta sig fram i livet kanske. Ja, han kanske får det. Anders Åslund har ju gjort bländande... Ja, snitt, alltså. Varje gång han kommer in på scenen så vet man att nu jävlar blir det nåt redigt! Ja. Och han är ju ingen besviken den här gången heller. Nej, nej. nej, nej man kommer ju för fan, alltså. Men ja, alltså, Jag vet man kommer få äta upp alla spydigheter när han kommer. Alltså, jag känner ju det på mig. Alltså, det här är ju sådär dum i huvudet. Nej. Nej. Alltså det är ju alltså, som en hund ju. Ja. Nu, ja. Nu, för de som inte ser här vad vi ser här då. Han har twittrat här då eller exat. Eller Tucky som bör alltså sanktioneras av EU tycker Åsnelund här nu. Ja. Efter intervjun. Mm. Det tycker han är en lämplig åtgärd. Ja, han är kompis med Robert Kagan då, som är gift med Victoria Noland, det är hon som säger Fuck EU och som delar Aha. bullar på Majdan och som har investerat 5 miljarder dollar i den där revolutionen och så vidare och så vidare och så vidare. Och han och det är kom... med från början, ja. det i ja. Ryssland som är ekonomisk ja. rådgivare. Ja. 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 Det är som det är. Det är som det är ja. I och från början så var det bara jag i hela Sverige tror jag som kände till Anders Åsenlund. och ja. Jag hade aldrig talat om honom. Det är en sån man tar fram alltså, när man vill att folk ska haja till liksom. Men mm. vad fan, är inte möjligt. Liksom. Mm. Och nu vet du, nu, nu skrattar alla åt det bara. Ja. Mm. ja. Och FNs säkerhetsråd är dysfunktionellt. Ja. Mm. Och ja man vill skapa en ny arktisk, ett nytt arktiskt samarbete med Asien och Mellanöstern. Då, ja. Och Norost, det är som vi pratar om då. Ja. Ja. Jag vet jag, inte. Jag, nej jag vet inte heller alltså det. Är med att försöka göra någonting där uppe utan att ta med Ryssland i beräkningen. Vad fan. Ja. Ryssland är artikel. Oh. <laughs> är... Vad fan oh. ska du no. oh. ah, säga? Ja... Och Danberg som är med på, vad heter hon, Heliga Birgittas ja. artikel där tycker att mm. nu ska SBA ut och konkurrera bland privatmarkerna. Ska alltså staten ut och konkurrera? Där. Men det kommer bli populärt tror jag. Ja det tror jag faktiskt. Mm. Affärsbankerna kommer att jubla och de mm. kommer att ge fri tillgång till betalningsinfrastrukturer, så det rubbet. Och bors är förbannad alltså? Delar mm. av näringslivet är ruttet kan du tänka dig alltså? Det hon rätt i. jag säger inte emot henne. frågar det... är om det hjälper om hon blir förbannad. Ja. ja. Och sen är det är, är, är en sån här Olympic-bild igen då. Eller var, ja. vad vi nu har att se framför Propellerbild. Ja, oh. mm. fyra oh. och två och tre. Ja, mm. Mm. och Cecilia, Monica oh. Cecilia Lingegård, det är också sådana här riktig... SJ ber om ursäkt och svenska folket betjänar bättre. Ja. Ja. Visst. Ja visst, svenska folket förtjänar bättre, det mm. tycker jag. Folk i allmänhet förtjänar bättre än, än den här mm. de lever i. Men Det är faktiskt jävligt mycket upp till dem själva också. Att någon står och ber om ursäkt för saker och ting, det händer nej. inte utan att man nej, gör något. Nej, nej. Och jag säger inte att ursäkten inte det, det kan absolut vara på sin plats. Det är liksom inte vad jag säger. Men eh, hur långt kommer du? Ja. Ja, Conny. Mm. Det får man väl säga var en massiv informationsdos. Tycker jag faktiskt. Det var en schysst avslutning på det. Det var en riktig fredag det är. Ja precis, det får man säga. Ja. Det får man säga. Ja. ja, ja, ja. Sen <laughs> får se ja. Ja. vad som händer under helgen. Men igen, mm. så nästa vecka finns nog att prata om också då. Det gör det nog ja. Ja, jag. Jag tänk, att det, tänk om nästa vecka blir ännu mer händelserikt ja. ja Det, det, det vore ju ovanligt ja. Det kan nog bli så Det kan nog bli så ja. så ja med det kära vänner så önskar jag och Conny er en förbannat jävla trevlig helg alltså Det, det kan ni, ni ge fan på! <laughs> det är, är ni värda helt enkelt och ja, fantastiskt som alltid. Det största av tack för att ni är Absolut. den förändring vi vill se i vår omvärld. Och vi önskar er en trevlig helg igen. Så hörs vi senast på måndag. See?